jag tror, om jag ska vara helt ärlig med mig själv, så tror jag att, nej, jag tror inte att, att partiet skulle lyfta fram mig som partiledare. Men den överdimensionerade självbild som jag bär runt på säger ju att hade jag varit partiledare så hade jag kunnat göra väldigt bra saker med Sverige. Vissa människor har den där X-faktorn. Ett inre intellekt som blandas med en yttre charm. Vissa människor tycks kunna göra guld av sand. Som för detta världsidrottare så vet både jag och brorsan att det inte är någon slump, utan att det är mycket hårt arbete och driv som ligger bakom. Så detta ska vi gräva djupare i med dagens gäst. För oavsett om det är en tävling på TV eller om det handlar om att vinna en stor upphandling, så verkar han vara inställd på vinst. I rådande klimat vågar de allra flesta knappt säga 6:30. Åsiktskorridoren är otroligt smal. Och därför anser vi brottarbröder att människor som personen här mitt emot oss verkligen behövs mer än någonsin. Vi älskar vinnare och vinnare med stora hjärtan. Det verkar dagens gäst vara. Vi vill höra allt om hur han tagit sig från förorten till ekonomiskt oberoende. Hur man får människor att lyssna när man pratar och hur han anser att man bäst använder en offentlig röst. Men många är också de som blir förvirrade av dagens gäst. En livsstil med många motsättningar. Socialdemokrat och materialistisk mångmiljonär. Äktenskap och galna fester. Han brinner för den lilla människan men umgås ofta med eliten. Vi vet redan att han tycker mycket gott åt helvete här i landet. Men idag vill vi ha svar på vad som ska göras. Inte bara konstatera om vad som har gått fel. Vi vill veta vad man kan göra åt det. Så vi är sjukt taggade på dagens avsnitt. Och om ni inte har förstått vem gästen är än, så vill jag varmt välkomna Jan Emanuel. Tack så mycket. Tack. Välkommen, Jan. Ja, välkommen. Fan, det är inte ofta vi har en gäst som är biffigare än oss. Nej, exakt. Eller hur? Fan, vi fick ju såga upp dörren här. Nu får ni snart sluta. Jag börjar bli så här sossröd i ansiktet av alla snälla saker. Jag är van vid att folk ser taskiga så. Ja, vänta du. Vi kommer nog igång här och ska pressa lite också. Ja. Vi börjar alltid med att bjuda våra gäster på en grön drink från One Fits All, vår sponsor. Det är bara ämnen från växtriket. Och vi känner att det boostar immunförsvar. Vi får mer energi, både mentalt och fysiskt. Så jag tänkte höra med dig om du vill ha en grön drink från One Fits All eller om du vill ha en riktig stänkare istället. Stänkare, det röker man då istället? Nej, då dricker du. Det är alkohol i den drinken. Ja, jag kör det så är det bil. Annars har jag ju tagit en stänkare. Okej, okej. Ja, men då kör vi en grön drink från One Fits All. Riktiga bra grejer här. Så. Hur är det, Janne? Har du Johansson, det har du tagit bort, eller? För man vill gärna säga så här, Jan Emanuel Johansson, men sen kommer jag på mig själv att nej, just det, den tar jag bort. Ja, Johansson, det tog vi bort. Det var lite missvisande. Jag tänkte, det är så taskigt att Johans son, det betyder ju att då heter min pappa Johan. Och min pappa heter ju Affe, och då menar jag, då kanske folk tror att min mamma har varit ute och vänstrat. Vad blir hon då? Och man vet ju känsligt i förorten, du vet, med ens mamma. Och så jag tänkte, det är bäst att ta det här. Ja, men föredrar du Jan eller Janne? Det spelar ingen roll. Mamma säger Janne. Ah, okej. Okay. Ja. Ja, men då följer vi morsan. Jo, vi kastar oss in direkt, Janne. Tittar man lite hur det ser ut i Sverige idag, så har vi högst antal mord med skjutvapen i hela Europa. Vårdköerna ökar. Skolan når inte upp till sina mål. Integrationen har misslyckats totalt. Kronan fortsätter att rasa. Vad är det som har hänt i Sverige? Om du tar ett företag och så agerar du som att du vill skada ditt eget företag, och du gör det i 20 år ungefär. Alltså, du gör fel prioriteringar och du agerar nästan som att du vill att konkurrenterna ska komma och ta över bolaget. Då blir det ju konkurs om det är ett bolag. Mm. Som tur är, kan man väl säga, så är det ju inte ett bolag som vi driver, utan det är ett land. Och det finns många andra goda krafter som vill att just det här, om vi nu ska kalla det bolaget, landet, ska överleva. Så vi har gjort det ändå. Men det är ju tack vare att det fortfarande finns medborgare som vill landet väl. Och som kan stå på egna ben. Hade alla varit beroende av politik, eller av politiker och politiken, då hade det varit katastrof på riktigt. Nu har vi ju lyckats mer eller mindre rasera stora delar av det vi kallade folkhemmet. Det som är den svenska modellen. Det som liksom
vi har kunnat vara stolta över det som faktiskt har gjort att vårt rykte har flygt runt i världen. Från att ha varit en storspelare trots våran litenhet. Från att vara den som medlar, den som, vad ska man säga, varit en ledstjärna för den sanna internationella solidariteten när man har varit ut i världen som en storspelare. Mm. Och folk har tagit upp den svenska modellen som någonting att tänka om. Kan Sverige, då borde vi också kunna liksom, det goda exemplet. Mm. Till att vara den som folk först, vad ska man säga, varnar om och nu hånar. Mm. Nu blir det mer så här, vadå, ska ni bli som Sverige? Ja. Och skratta lite grann. Och jag tycker att det är en sån otroligt smärtsam resa. Mm. Men om vi bryter ner det då lite grann. Om vi tänker tillbaks då, liksom när folkhemmet byggdes och vi går tillbaks till 30-talet, 40-talet och så vidare. Var någonstans på vägen, hur kommer det sig då att det drevs det här företaget slash landet av sådana med goda avsikter eller bra idéer, och sen någonstans så bröts den här kedjan, så började komma in kanske personer då, det vill vi höra mer om, med onda avsikter eller dolda agender eller bara korkade människor, eller var någonstans började det gå snett och varför? Det som satte igång problemet, det var att arbetarrörelsen, socialdemokratin, har byggt folkhemmet och skapade den svenska modellen. I jakten på att när vi någonstans landade i att okej, nu har vi varit arbetarklassens och faktiskt också medelklassens representanter under lång tid. Vi har sett till att alla har fått det lite bättre. Man börjar få lite panik. Så här, vi måste bredda vår väljargrupp. Vi måste finna nya grupper som vi kan representera. Och då tänker man så, okej, vad ska vi göra nu? Och då istället för att tänka mer, så här, hur kan vi göra än mer för den breda gruppen arbetare? Då tänker man så här, okej, identitet förresten, så här, kön, sexualitet, det här, vi är någonting på spåren. Mm. Och så börjar man chilla iväg och bli, man hånade till och med, det här var under Mona Sahlins tid, så började man så prata illa om gubben med kepsen. Det vill säga, de som har byggt landet blev de som vi hånfullt pratade om, som så här, ha, de där, strunta i dem, så här, gamla ståtar, liksom, nu ska vi in i det nya. Och så börjar man då så här, och nu tar jag inte upp, vad ska man säga, Pride, det som blev Pride, vad ska man säga, de som trycker på sexualiteten som är en av de viktigaste delarna i din identitet. Jag struntar i vilken sexualitet du har. Jag säger bara att politiken ska inte vara identitetspolitik på ett sånt sätt där man säger att bara de som är homosexuella kan representera de homosexuella, och de i sin tur är en så otroligt viktig, och de är också förtryckta och de ska vi hjälpa. Och kvinnor är också förtryckta, och därför så är det bara just könet på kvinnan som är det viktiga. Och bortse från klass. Mm. Man bortser också ifrån liksom det stora flertalet. Majoriteten fick liksom flytta på sig för någon ganska skum idé om minoriteters förtryck. För det man glömde bort, det var ett. Vi är alltså världens, i särklass, mest jämställda länder. Ingen annat land har sån jämställdhet som Sverige. Mm. Och där går vi in och bara, här måste vi förändra. Bara, nej, vi är bäst. Kanske vi kan hjälpa kvinnor som de så här slashar könen på. Mm. Alltså kvinnor som könsstympas i tredje världen. Kan vi gå tillbaka till den internationella solidariteten och visa vad feminismen faktiskt kan göra på plats där det verkligen behövs. Men nej, kan inte det bero... Det blir en massa jävla pottlugspolitik här hemma istället. Och det luktar skit. Men kan inte det bero på att vi har brytt oss väldigt mycket om minoriteter och de här grupperna som har varit utanför, att vi faktiskt är världens mest jämställda land? Eller var det att vi började rikta fel fokus helt plötsligt? Från att fokusera på folkhemmet så började vi fokusera på mindre grupper och utfärdskap och så vidare. Ja, man tappade fokus. Alltså vi har haft fokus på jämställdhet. Lika för lika. Om vi utför samma arbete, då ska man ha samma pröjs. Mm. Vi har jämnat ut samhället. Där var fokuset. Men när man går ifrån då att det ska vara jämställt och jämlikt till att skapa en ideologi kring feminismen. En ism som utgår ifrån att mannen är förtryckande. Det vill säga som skapar en dialektik mellan mannen och kvinnan som inte är positiv. Ett fiendeskap snarare än dialektik. Och det är inte bra. Mm. Och samtidigt då som man går in i alla de här identitetsdelarna, så här, men här etnicitet, det är viktigt som attan. Och det här, det är homosexuella, alltså sexualiteten överhuvudtaget, och könet. Och jag försöker säga, vilket är arbetarrörelsens grundtänk?
Ingen bryr sig vilken färg du har. Det är helt irrelevant. Bete dig bara som folk. Mm. Om du är kille eller tjej, om du är svart eller vit, om du är homosexuell, om du är bög eller inte. Jag skiter fullständigt i. Men kan det vara... Utan det är hur du beter dig och att du gör rätt för dig som är viktigt. Ja. Men om man då tänker då lite tillbaka här, när vi, om vi tänker det här som ett spår, och så börjar vi liksom kliva över och skena in på fel väg. I samband med liksom kvinnornas intåg i politiken och i fackengagemang och så vidare, kan det ha varit liksom att de vill överkompensera, att de kände att så här, ja, men nu liksom är vi på positioner där vi har någonting att säga till om, att nu överkompenserar vi det här liksom, att nu ska det vara mer fokus på, det ska inte bara vara jämställdhet utan det ska vara nästan en omvänd jämställdhet. Har det någonting med det att göra, eller var det de här gubbarna i kepp som bara började fokusera på minoriteter och bara fick det som en idé för att vidga väljarskaran? Eller förstår du vad jag är ute efter? Hör de ihop de här grejerna, eller är det två separata? Nej, det har ju absolut inte varit, vad ska man säga, den kvinnokamp och den kamp för jämställdhet och jämlikhet som har funnits inom arbetarrörelsen, den har bara varit av godo. Utan det är bara när man övergav de, vad ska man säga, enkla sakfrågorna till att, nej men feminism, att man gjorde det till en ideologi där helt nya delar kom till. Där blev det dåligt helt enkelt. Och samma sak när man gick ifrån det här självklara, jag sa okej, okay, jag är svart, ja. Jaha, skiter väl jag i, till så här. Förlåt. För vad då? Nej, men alltså, jag tänkte, du är säkert någon förfader som har varit slav, och det är ju lite mitt fel, för jag är ju vit. Mm. Förlåt för det. Mm. Bara sluta bara. Mm. Dumheter. Mm. Mm. Ja, jag fattar själva fenomenet. Ja, men du är ju konservativ vänster, brukar du säga. Du tillhör det. Och vad är man då när man är konservativ vänster, när man är åt det hållet, och så socialdemokrat som du är, men du tycker också att socialdemokratin har förändrats radikalt på senare år? Eller under en ganska lång tid? Det konservativa, det är ju jag är kulturellt konservativ. Jag tycker att det som vi har gjort under lång, lång tid, om man ska ta en så här, en enkel liknelse, att det finns en stig någonstans, det betyder att den leder någonstans. Du har gått här många gånger och det är ganska tryggt. Anledningen till varför du inte avviker från stigen och springer rätt ut i skogen, det är för att det finns grejer där ute i det mörka, ute i skogen. Björnar och eventuellt vargar och rövar och dåligheter. Mm, De som säger så här, snabbt som ögat, vi måste förändra samhället, bort med det gamla, in med det nya. Ingenstans på jorden har de här revolutionerna lett till någonting gott, förutom x antal år på Kuba innan det skett sig också. Det är en dålig strategi. Det vill säga, det som vi har skapat tillsammans under många, många år, du måste ha respekt för det. Och jag tror också att ha en kultur att stå på, att kunna vara stolt över sin historia, det är viktigt. Det sagt betyder inte att man tycker att det är bra med ett svagt samhälle. Vänstern, det vill säga vi som vill trycka fram och lyfta viet, vikten av att vi tillsammans bygger samhället, att vi faktiskt tillsammans är starkare. Den individualitet som under en ganska lång period var någonting, alla sa så här, satsa på dig själv. Det är klart att du ska kriga för dig själv, såklart du ska. Men du ska också komma ihåg att om vi krigar tillsammans, om vi bär en varandras bördor, så blir samhället starkt, och det betyder att du får en tryggare tillvaro. Och de här två sakerna, den konservativa vänstern, det är den klassiska socialdemokratin beskriven i två ord. Men den tappade ut de sista 20 åren, och därför har jag valt att hela tiden trycka på just det. Konservativ vänster, för det är liksom grunden för socialdemokratin. Jag tycker det är jätteintressant det där att säga att stora förändringar i ett samhälle, alltså på för kort liksom tidsram, leder sällan till någonting bra. Aldrig. Och det kan man ju applicera på alla de områden som har gått snett här i Sverige. Att liksom, ska vi förändra någonting, så bör man kanske ta små steg i taget. Men om man släpper in jättemycket invandrare, för att ta ett exempel, och vi inte har resurser att hjälpa alla, så är det liksom ett sånt klassiskt exempel där det blir en för stor förändring på för kort tid. Så du menar att det har skett många små, små revolutioner liksom under för kort tid som har gjort att vi har avvikt på den här vägen liksom, och där inte har kunnat... En väg som vi vet har fungerat. Mm. Om vi tar ditt exempel här med migrationen till exempel. Om vi går tillbaka till Ingvar Carlsson, en klassisk socialdemokrat. Under den tiden där man tyckte att betongsossar, de är tråkiga och det är långsamt och... Ja, just det. Politik måste få vara långsam. Och den måste vara grå och den måste vara tråkig. Det är inte
politiken är inte för att du ska kliva in och förverkliga dig själv och ha kul. Utan det är någonting som är mycket, mycket större än så. Mm. Under Ingvar Carlssons tid, då klämmer man fram till någonting man kallade för Lucia-avtalet. För det var, man hade starka och stora flyktingströmmar. Och då kom man fram till, då räknar man på så, okej, hur ser folkhemmet ut? Hur mycket orkar välfärden? Mm. Och kom man fram till så, ungefär maximalt 20 000 individer om året, det var välfärden klarar av. Mm. Och det var så, då hade man dubblat från året innan. Och också dubblat från, tror jag var 3 år innan. Mm. Så där var vi. Och 2015, hur många kom då? Det var... Vi ligger fortfarande och taktar på över 100 000 uppehållstillstånd. Om jag tror var 105, ja, över 100 000 har vi taktat på utskrivna uppehållstillstånd. Och det har vi fortfarande. Mm. Alltså så som vi pratar. Mm. Tror vi att välfärden har blivit 5 gånger starkare än Ingvar Carlssons tid? Mm. Nej, ingen tror. Vi vet att den har blivit svagare. Men... Hur har det sett ut med migrationen? Ja, men vi har tappat det totalt. Och det betyder inte att jag gillar inte människor av en annan kultur. Ja, eller jag tycker inte om någonting. Utan det är bara så här, vill vi ha kvar vårt land? Vill vi att Sverige ska se ut ungefär som det varit tidigare? Har du någon form av konservativa värderingar i att förändrar vi grunden till det som är landet? Det vill säga om vi byter ut ursprungs, alltså det som vi per definition är svenskar, till att vi får en majoritet av någonting som kommer någon annanstans ifrån. Antingen tycker man att det är toppen, för vi tycker att vi vill ha multikultur, glöm det gamla, in med det nya, nu kör vi bara. Men jag tycker inte det, jag tycker att det är en dålig utveckling, och det har också visat sig i hur har det tagits emot i praktiken. Alltså inte bara tagits emot av de som är här, utan också de människorna som vi tror oss har hjälpt. Utan vi har skapat ett utanförskap som av aldrig tidigare skådat slag. Internationellt så har vi gjort ett spektakel i form av någon form av... Det är nästan som ett test. Vad händer om man drar allting till sin spets? Vi testar det i vårt samhälle, ett experiment helt enkelt. Och som sagt, vi har aldrig tidigare genomfört slag i världen. Och det gör vi just nu. Och nu börjar vi se varåt det barkar på ett ganska tydligt men sätt. Men går det att vända den här utvecklingen? Är det ens möjligt, tror du? Ja, vi kommer ju aldrig någonsin... Och det måste man vara ganska tydlig med vad man målar upp för visioner. Alltså, vi kommer aldrig komma tillbaka till det Sverige jag ofta romantiserar kring. Det vill säga så här... när du kommer hem till någon när det är låst, så... Då är det låst inte för att de är rädda för att det ska komma någon tjuv och sno saker. Utan för att säga till grannen att jag är inte hemma. Sverige har varit unikt i många olika aspekter. En av de unika delarna med Sverige, det har varit den här vi-känslan. Att man har haft ett solidaritet och vi kämpar tillsammans. Ja, och just den här jättestora... Man litar verkligen på samhället. Man känner att jag är ett och jag är en del av samhället. Jo, jag vill vara med och bidra. Det är ju grunden till ett starkt samhälle. Ju mindre vi-känsla du känner med samhället, ju svagare blir samhället. Mm. Om du mäter nu, särskilt i människor som kommer i första, andra och tredje generationens invandrare, så är den vi-känslan har ju gått över till, särskilt då i människor som är födda utomlands, så har du till och med ett fiendeskap jämte stat och samhälle. Det vill säga att man tycker inte om. Man känner sig helt utanför, och de som inte är i viet, de är ju i domet. Det blir ett fiendeskap där emellan. Man undrar det, är ju direkt farligt för samhället. Det kan ju inte bara vara vi tre kloka personer i en poddstudio på Kungsholmen som har fattat det här med laget. Vi kan dra paralleller till ett fotbollslag. Liksom. Så vi utgår från att det här fotbollslaget vinner Champions League. De är väldigt framgångsrika. Om vi nu utgår från att den svenska modellen, om vi då spolar tillbaka bandet, att det var en bra modell och människorna som levde i det här landet trivdes och mådde bra. Och så ska man bygga om det här laget, och då kanske man ersätter en spelare i taget. Man kanske säljer han och så köper man en ny. Och det här laget, som du säger, spelarna bör tycka om varandra och tycka om tränaren och så. Och det här är liksom common sense. Men som du säger, när man har gjort så många stora förändringar på så kort tid och vi har tappat lagsammanhållningen och det börjar gå käpprätt åt helvete. Men då är min fråga så här, det förstår ju vi som sitter här, de flesta som lyssnar, men hur kan då de som styr det här landet inte ha förstått det? Eller har det varit en dold agenda? Eller har de hjärntvättat varandra? Eller har det bara varit ett experiment, som du säger? Man har prövat sig fram, man vet inte vad som händer. Vi fortsätter spela på liknelsen med idrotten.
ponera att vi har ett fotbollslag. Vi spelar i Uppsala Näs idrottsklubb, division 4. Ja. Och så kommer de ifrån svenska landslaget och bara, okej, grabbar. Det vi gör från och med nu är att på träningarna, det här med att springa och ruscha, glöm det. Tekniken nu, gnugga näsan. Det är det viktigaste vi gör. Så nu alla står helt stilla, gnugga näsan. Är ni med? Ja. Hur många... Det blir inga mål, det blir inga mål. Nej, men hur många av dem här skulle resa sig upp och säga så här, ej, men vad säger din stolle? Liksom, du, utan de bara, shit, han, det är ju en storspelare. Han säger att det är så här man ska bete sig. Mm. Vet, det här började med, när utförsbacken blev brant, kom med Reinfeldt. Jag ska inte säga att vi var felfria fram till Reinfeldt, men där kom det, liksom det första riktigt farliga. Mm. Hans migrationsoptimism, när hans briljanta sägning, när han åkte flygplan över Sverige och sa så här att, men det, folk säger att folk inte har hans att bo. Kolla vidderna, kolla skogarna, här kan ni bo folk. Och man bara, skönt att du blev statsminister. Vi skulle öppna våra hjärtan, öppna, men det var någon som sa öppna era plånböcker. Ja. Och där kan man då tänka, där var den här första, ställ er bara och gnugga näsan så blir det bra. Och då kan man tänka sig, okej, nästa tränare, han borde genomskåda det här. Då kommer socialdemokratin och gör precis samma sak och lite till. Med påhejade då av Miljöpartiet. Mm. Och det var ju det här, när de här då som egentligen ska vara en politisk opposition borde ju då gå emot den tidigare ledningen som man då har, man ser det här har gått åt pipsvängen. Ja. Men då var det här samma näsgnuggare som sa att, ja, men det fortsätt bara. Det men kommer varför bli bra, det var det samma näsgnuggare? Var det att de är inte tillräckligt intelligenta för att se konsekvenserna längre fram? Finns det någon dold agenda, någon som, annan som vill Sverige illa på något sätt? Eller? Det finns ju en grundläggande del som inte är det minsta dold, som har varit minst sagt uttalad, och det är ju visionen om det mångkulturella samhället. Den uttalades ju redan liksom i slutet av 80-talet. Och den, där var ju Mona Sahlin som gick i bräschen för det mångkulturella samhället. Och emot det har ju ingen gått. Alla är ju så bara, hör ni inte hur fint, vad mångkultur, hur mysigt som helst ju. Ingen sa att, men du vet, om det inte finns en huvudkultur, om det inte finns någonting att luta sig mot, någonting att anpassa sig till, då kommer en grund, det bara, då blir det bara regler, ett kaos. Liksom. Ja. Nu utgår vi från den, liksom, alltså den inställningen att det var bättre förr lite grann, såklart. Men om man kollar på alla de här konsekvenserna i form av dödligt våld, vi har ju nämnt massa att sjukvården har brakat och så vidare. Och om man då tar det som att säga, men det var bättre förr, så är det ju väldigt intressant det här fenomenet att någon kommer och styr oss lite in på fel väg. Och så tänker man att den efter ska komma och rätta till det här. Men det blir nästan som en hjärntvätteri. Att då gör vi lite fel till och så är snöbollseffekten... En politisk trend. Exakt. Och det du tog upp tidigare, åsiktskorridoren. Alla är livrädda för att hamna utanför. Mm. Det finns otroligt många effektiva exemplifieringar av människor som har gått utanför åsiktskorridoren. Och de har fått straff på sätt som de aldrig kunde komma tillbaka mer. Det har folk sett, och då gör man inte samma sak. Det är ett ganska klassiskt. Finns det fler inom socialdemokratin som tänker som dig och som vill tillbaka till de gamla sossarna, det konservativa vänstern? Eller är du ganska ensam i dina åsikter? Jag skulle säga att fram tills nyligen så har jag, då var till och med de ritade upp ett politiskt schema på det här snacka om nyheter. Då visade de sig var alla partierna stod och så bara satte de dit en prick till i ett annat hörn och bara, och så den har vi Jan Emanuel. jag tog det som en komplimang, för att det var en ganska tydlig karta. Mm. Jag skulle säga, så var det kanske framför bara till ett par år sedan. Mm. Men nu är vi ju tillbaka i att mitt parti ringer igen. Jag håller föreläsningar även för mina partivänner och jag får dagligen ryggdunkningar av människor som fan, jag har alltid sagt, jag har alltid tyckt som dig, fast du vet hur det har varit, men nu ska du veta, du har mitt stöd. Så nu är vi tillbaka i en vändning. Nu börjar ju, även partiledningen har ju sagt att vi känner inte igen vårt Sverige. Mamma, men god morgon! Så nu tror jag att backlashen är här, att det som jag har upprepat så att jag blivit hes och nästan inte trött på att höra mig själv i poddar är på väg att gå tillbaka. Alltså den klassiska socialdemokratin är på väg tillbaka. Sen vilket parti som kommer hugga och göra den bäst, det är fortfarande oklart. Men som sagt tidigare, då var ju det alla andra partier förutom sossarna. Alla slogs om att vara mest och bäst sossar. Medan sossarna, de bara, och bara om man inte är som Sverigedemokraterna, då är det lugnt. Och så röstar de bara tvärt emot.
det var en dålig politik att bara vara emot någon. Man behöver också ha en egen ideologi och vilja någonting. Men om du blev liksom, tränare för det här, blev du tränare för det här laget då, Janne, så är det ju så här att man kommer in, laget har spelat helvete dåligt på väg att åka ur serien och man måste göra några radikala insatser liksom för att få laget på rätt köl. Vad hade du gjort då? Men spelarna är inte värda någonting, så han kan ju inte sälja dem eller så. Det är med nya spelare, förstår vi såklart. Men om vi då, för vi har hört dig också i många poddar och sådär, och du lokaliserar ju problemen väldigt bra. Men nu vill jag höra några konkreta åtgärder. Om du hade 24 timmar vid makten då, vad är de första grejerna du skulle göra? Utanförskap är det farligaste vi har. Fiendeskap gentemot samhället. Att leva i ett samhälle som dess interna fiende, finns ingenting farligare. Du måste satsa på att få människorna som är utanförskap att uppleva innanförskap. Det finns bara ett enda sätt att bli en del av samhället, och det är att göra rätt för sig. Enda sättet att göra rätt för sig är att få ett arbete. Just nu så pumpar vi ut bidrag, det vill säga pengar ifrån staten. Det betyder att pengarna finns att hålla människor under armarna. Det betyder att vi skulle också kunna ersätta det här hålla under armarna greppet till att säga, vet du vad? Det finns en plats för dig i folkhemmet. Det finns någonting att utföra. Och när du utför det så kommer du få pengar. Det vill säga att det är ett arbete. Arbeten kan vara... Det ska vara i relation till något krav. Jajamensan, du måste kravställa alla människor som har någon form av arbetslöshetsersättning. För att de ska komma ut på en arbetsplats, lära känna vanliga arbetare. Många säger, det är bara... Jobba vet ju alla hur det är att vara. Eller hur det känns liksom. Om du aldrig har jobbat, det är klart du inte vet det. Bara det att du fattar, du röker inte på arbetstid, du kommer en kvart innan. Du går inte ifrån, du lyder chefen. Du är artig och trevlig och luktar gott. Mm. Ja, så som man beter sig när man är på jobbet. Bara att komma in och få liksom arbetskompisar. Att se hur människor beter sig och känna att du vet, den här, nu får jag pengarna för att jag har gjort någonting. Där kommer i samma ögonblick så kommer du börja känna mer och mer av vi-skapet och innanförskapet. Och där liksom, då så kommer konkret samma börja funka. Dra ner på krav, bidragen och... Nej, krav. Alltså, ersätta bidrag är av ondo. Vi ska ersätta bidragen till att kunna erbjuda varje människa. Men varje människa ska ha rätten till att få göra rätt för sig. Ingen kan komma och säga så här, ge mig bidrag. Mm. Jaha, vill du ha pengar? Ja, det vill jag. Mm. Bra. Det där ska du göra. Vilka krav ska man ställa på de här människorna? Jag förstår, de ska kunna språket kanske? Ja, men det är en parallell process. Att säga först så ska du gå på SFI för att lära dig språket. Sen får du gå och jobba. Ett SFI är det sämsta redskapet vi kan tänka oss. Det är som att man har kört in en trojansk häst i det svenska jävla utbildningsväsendet. SFI, det är bra. Någon frivillig trams som bevisligen inte lär människor svenska. Bort med skiten. Så det måste ersättas av någonting nytt med kravställande. Men då är det för dålig undervisning, eller vad är problemet? Det är inte heller där finns kravställande. Så om någon uteblir, jaha. Man ska vara glad om någon ens ringer och frågar, vad tog du vägen? Liksom. Om du uteblir ifrån din inbjudan in i samhället, ska du ha en krona då? Såklart att du inte ska. Men det betyder ju inte att bara för att du går en utbildning i svenska, att du inte också kan ha ett arbete. Det är ju på arbetsplatsen. Tillsammans med andra människor som du också lär dig språk. Du vill lära dig språket. SFIN, det sitter du i en grupp med andra människor där ingen kan språket. Det är en dålig ett dåligt sätt att utbilda människor. Mm. Så först och främst språket. Ja, men språket går parallellt med att du faktiskt också kan göra rätt i det. Mm. Det är rätt för dig. Alltså, om du går tillbaka och tittar. Alltså, när integrationen var otroligt effektiv. Alltså, titta på de första generationen chilenare. Kolla när juggarna kom. Satte man dem så här, vet du vad, kan inte du gå och sätta dig i ett hörn i 8 år och sen kan du få börja jobba? Alltså, vem av oss tre skulle inte bli värdelös om vi inte fick jobba på flera år? Att man tvingas in i passivitet. Mm. Det är fascinerande. Jag kommer ihåg när man själv växte upp. Vi är ju jämn gamla, du och jag, Janne, på 70-talet i Farsta. Man hade chilenare bland annat. Då. Det var nog iranier och turkar. Mm. Och det var ju skitkul. Man höll ihop och man umgicks och så vidare. Men där måste också det fria skolvalet varit väldigt negativt, där väldigt många har hamnat i samma klasser, man kanske aldrig har stött på svenskar stötte aldrig på invandrare och så vidare. Hela den lagen som sa att du får bosätta dig var du vill, det trodde man, det låter ju vackert så här. Klart att alla ska få bosätta sig var du vill. Mm. Men om du kommer till ett land, bara titta på svenskar hur de agerar när de flyttar till Spanien.
Det är inte så att de åker upp någonstans inom byn när det bara bor spanjorer. Utan alla åker till samma ställen och umgås med varandra. Mm. Mm. Och det är lite snuttigulligt när man är svensk turist i Spanien. Men det blir mindre snuttigulligt när du kommer ifrån en kultur som är liksom kanske så långt ifrån en svenskare överhuvudtaget kan komma. Och sen åker och bosätter dig i en grupp, i samma grupp av människor. Där man pratar samma språk och samma kultur och värnar det gamla, inte det nya. Det är en dålig sak. Fråga Södertälje vad de tycker om den lagen. Det var ju det som sänkte hela Norrtälje. Men hur gjorde man då? För det är lite fascinerande då. Jag är lite yngre än er, men man tänker tillbaka så här att, som du säger, om vi vet att det här sättet att integrera människor var väldigt lyckosamt. Att man även där liksom frångick en modell som fungerade. Men hur gjorde man då? Var det, placerades de ut lite? Så här, ja, men, problemet är antalet. Ja, precis. Alltså det går inte att... Säg när de första generationen chilenare kom in. Mm. Alla var ju bara så här, vad bra att du kom. Liksom, för det här behövs göras. Det här, och gud vad kul. Och, så, och dessutom ska man komma ihåg, Chile har en hel del kulturella likheter med Sverige. Mm. Samma sak, en hel del av de tidigare för detta Jugoslavien. Mm. Finns det också en hel del likheter med våran kultur. Så det fanns ju, utöver att det var en mycket, mycket, mycket mindre antal människor, så fanns det också kulturella likheter. Mm. Nu gör man precis tvärtom. Nu framförallt då, så kommer människorna av stor mängd ifrån de kulturerna som är så olika svensk kultur som man bara kan komma. Mm. Och där måste man också fråga sig så här, hur tänkte vi där? Alltså, utifrån, titta på FNs krav, ska man kanske inte säga, men... Jag vet inte om man får kalla det lagrum inom FN, men hur som haver så står det så att du ska söka skydd i första icke-krigsdrabbade land. Mm. Och om du bor på andra sidan jorden och du är omgiven av länder som inte har krig, hur landade du i Sverige? Mm. Och hur kan det vara så att man tänker att det bästa sättet att komma någonstans där jag snabbast kan liksom klara mig, borde ju Sverige vara en av de sista länderna att välja, just på grund av att det är en sån enorm olikhet. Och idén, och det här tror jag inte man får säga än faktiskt, det är att idén bakom flyktingströmmar, det är inte att vi ska göra någon form av förflyttning av jordens befolkning och byta länder. Mm. Utan det är att man under en period som ens eget land står i krig, då ska man kunna vara någonstans, gömma sig, främst kvinnor och barn. Männen är ju kvar och försvara landet och hjälper till att bygga upp det. Och sen ska man flytta tillbaka till sitt land. Och helst i närområdet då, tänker du? Ja, men såklart, för att det ska vara enklast möjligt att komma tillbaka. Ungefär så som nu sker i Ukraina. Mm. Männen är kvar, strider för sitt land, kvinnor och barn sticker därifrån, väntar, hoppas på att snart det lugnar ner sig, då kan vi flytta tillbaka och så bygger vi gemensamt upp landet. Mm. Jag läste ganska intressant där du säger med antalet. Det händer någonting när det kommer för många och på för kort tid såklart. Men jag läste om Botkyrkas utveckling där det började komma människor från andra länder, 70-talet, 80-talet. Svenskarna stod med öppna famnar och var superglada. Det öppnades pizzerier och det blev mer mångkulturellt och svenskarna var jättestolta. Här bodde det människor från andra länder och så. Men sen kom det fler och fler och fler och till slut så var det ungefär 50-50. Och sen så började det komma upp till 60-70% invandrare. Och då hände det någonting, inte bara svenskar utan de som hade bott i Sverige under lång tid började flytta därifrån. För de kände sig som andra klassens medborgare, eller man ska säga, eller som främlingar i sitt eget hem då, eller området. Så att, kan det här vara ett bra exempel på att det händer någonting när det blir för många människor från alla kulturer och den här stommen som du pratade om, grunden försvinner? Man har någonting att luta sig tillbaka på, den svenska modellen eller vad det nu var. Det är klart som attarna, att om det är ju ett bibliskt citat i grunden, bygg inte ditt hus på stranden, för det är bara grus, där bygger man inte. Utan bygg ditt hus på ett berg som har stadig grund. Om den stadiga grunden försvinner, man behöver inte vara ett geni för att inse att det kommer inte bli något vidare. Men det vi måste se till, det är så här, men som din första fråga var, alltså, vad gör vi nu för att göra det här bättre? Det måste ju vara, finns det någonting mer att göra än att bara, vad ska man säga, kravställa människor och se till att alla kommer in i samhället genom att få arbeta och göra rätt för sig istället för bidrag? Ja, det finns en hel del andra saker som rent juridiskt skulle göra en hel del. Och ser man då till exempel att nu på de skjutningarna som är, även om du ökar straffsatserna och
vi säger, men du, nu går du från 6 till 8 år och så får du sitta i svenskt fängelse. Grejen med fängelset så som det har varit i Sverige, det är att det har varit skrämmande av sociala skäl. Det vill säga att om du, när du bodde i Rimbo, så hamnar du i fängelse i några månader, då kommer du ju vara så här fängelsekillen i Rimbo. Mm. Resten av ditt liv, troligtvis. Mm. Det var skrämmande. Dit vill man inte hamna. Den sociala skrämseleffekten är ju helt utraderad med tanke på att de här grabbarna, de vill ju sitta av lite tid på kåken för att få högre... De får status. Status och respekt. Mm. Men om de visste att, vet du vad, om det här händer så kommer du att bli utvisad. Och det är inte så att vi så här, nej men jag har ju inte gjort lumpen i det här landet som jag ska utvisas till. Då kanske de är jättetaskiga mot mig. Och så här, vet du vad? Bad luck! Och så åker de hem. Och så gör man så hela tiden. Det finns ingenting som säger så här att, nej men du har betett dig så illa i ditt första land och ditt tredje land också. Så därför kan inte vi an. Du kommer hamna i fängelse hemma då. Vad bra, för att det är faktiskt där du hör hemma. Mm. Och dessutom då att han ska utvisas, så då ska inte han sitta av straffet i Sverige fram till utvisning. Då ska han sitta av det, helst i det landet. Mm. Och då säger då de flesta politiker att det är ju fullständigt omöjligt. Ponera då att vi säger, men han kommer ju från Kongo. Det går ju inte. Okej, vad kostar ett fängelsedygn i Kongo då? Så här, nej, men det är säkert upp till 50 öre. Okej. Om vi då pröjsar 150 kronor, säg 500 spänn. Mm. Per natt till den demokratiska Kongos kriminalvård. De kommer de säga bara, nej men gud vilken tråkig affär. De bara, yes, det vill vi ha. Och då kan vi kravställa dem och säga, då vill vi veta att inte ni har ihjäl honom, och vi vill ha en rapport på att han var käk och att han liksom funkar åtminstone lika schysst som alla andra fångar. Mm. Det kommer vara brottspreventivt, för suget att hamna på kåken i Kongo kommer vara mindre än att sitta i de här liksom fritidsgårdsliknande anläggningarna som vi har i Sverige. Och man vet också att det som verkligen avskräcker, det är att inte få komma tillbaka till Sverige. Mm. Och där måste vi vara stenhårda. Mm. Och det är liksom sagt, det är inte taskigt, det är bara logiskt. Mm. Men varför har Sverige blivit det här då landet som gullar? Alltså vi har ju ändå massa andra länder i Europa som säger, säkert har samma grundvärderingar. Ja, men vi behöver bara gå till Danmark som tuffare regler och lagar. Ja, eller Finland eller vad det nu. Men att det här är liksom att grunden att man vill hjälpa människor på flykt och oavsett hudfärg och så vidare, den liksom, den bär vi med oss allihop tror jag, och den finns oavsett land. Men sen verkar det som att vissa länder har förstått själva logiken av att, som du säger, du kan inte ta in för många och framförallt inte från annorlunda kulturer, för att återigen ett idrottsexempel, om jag ska ta in 300 pers i brottningslokalen och den får egentligen får bara plats 30 pers där, så kommer det bli kaos. Och om ingen kan grunderna i brottning innan, så kommer det bli ännu mer kaos. Mm. Så, men varför har vissa länder i Europa förstått det här då? Och varför återigen Sverige? Varför allt det här gullegull och vi ska liksom göra saker som i slutändan bara blir sämre för människorna? För vi tog någonting vackert. Vi tog ett arv av internationell solidaritet. Och så väger vi begreppen så här. Solidaritet, vad är det så här? Mm. Och så tänker man, det måste ju betyda om man är snäll typ. Bara, nej. Solidaritet är någonting väldigt mycket större än att vara snäll. Solidaritet, det är när du inser att även fast jag är rik, så är det bättre för mig om den fattige inte är fattig. Även om jag har privatläkare, så inser jag att det är bra att andra människor också får bra vård. Att jag inser att även fast jag går i en privatskola, så är det bättre för mig, bättre för samhället, om det finns en bra skola för alla. Mm. Solidariteten är att vi bär upp det här tillsammans. Okay? Det är grundläggande. Och när man då översatte solidariteten, den internationella solidariteten som utgick ifrån det här. Alla folks frihet, hela världens fred. Men varje folks frihet måste vara dess eget verk. Allt annat, det är ju liksom så här, när vi gick ut, vi har ju testat förut när ett land eller flera länder i Europa tar över massa andra länder och bara driver dem. Det har ju inte varit superpopulärt liksom, eller när USA har gjort liknande saker. Jag skojar lite nu för ni som nu blir galna. Jag förordar alltså inte att Sverige ska ut och ta över massa länder, utan att den internationella solidariteten ska vara att vi ska hjälpa människor på hemmaplan. Det betyder alltså att precis som vi nu gör med Ukraina, nu kom vi på det, att vi faktiskt kan hjälpa stater som blir anfallna, länder som blir anfallna med vapen. Tidigare då har vi bara kunnat gräva brunnar. Mm. Men om vi hade hållit kvar vid
att hjälpa utsatta minoriteter. Alltså, till exempel, mina favoritexempel, det som är liksom det mest tydliga, när saker och ting, det finns vissa saker som är svarta och vita, alltså onda och goda. Det vill säga könsstympning på kvinnor till exempel. När du skär bort hela grejen så att deras liv blir förstörda, syr igen, de lider ett helt liv. Vi vet om att det här sker. Ska vi låta det vara så? Och så sen låter vi så unga grabbar som knappt har liksom huvudvärk få komma till Sverige. Är det rätt sätt att visa solidaritet? Mm. Vi vet att för samma peng det kostar att ha en kille boende på en flyktingförläggning, eller nu är det HVB-hem som man fått bott på, kan rädda liksom kanske 10 liv istället. Det vill säga att vi har inte brytt oss om hur mycket liv vi kan rädda, hur mycket lidande vi kan stoppa, utan vi har bara sett till vad ser snyggast ut för våra politiker. Det var där det brast. Är det för egen del det här, för att vi ska må bra och känna oss som bror duktig? Så. Det är alltså för politikernas och politikens anseende, när vi har tävlat med andra europeiska länder, vem som är godast, vem som är mest, för att vi är liksom snällast, för att de ska få högre status. Mm. Det är egentligen varför det har gått åt pipsvängen. Alltså, man vill vinna snabba poäng och man har glömt bort vad solidaritet. Men om vi drar den här parallellen till lagspel som har gjort, då skulle man kunna säga att det här laget som har spelat i Uppsala under väldigt, väldigt många år, vi skiter i dem, vi bryr oss inte om dem, de kan sitta där på bänken och ruttna fast de är mycket, mycket bättre, så tar vi in nya spelare som är mycket sämre kanske vi inte ska säga, men typ nya spelare, så börjar vi bry oss mer om dem och gulla med dem på olika sätt. Kan man dra en sån parallell också, om man ska dra nu till den här lag metaforen, ja. Nej, vi har trott, eller jag tror inte ens att vi har trott, för vi har inte brytt oss om de medborgare redan har. Vi har valt, politiken har gått ut på, och det har blivit en miljöpartistisk modell där man inte tittar på hur verkligheten ser ut, utan man berättar så som man önskar att den såg ut, och så agerar man så som om verkligheten var som man önskar istället för hur den faktiskt är. Och det har gjort att man då har kunnat blunda och så här skjutit ansvaret på kommande generationer och bara sagt, jo då, vi måste, man får inte sätta, det finns ingen gräns för det finns inga, vad man brukar säga, vi är emot gränser, för att allting ska bara vara flödande och du ska få vara vad du vill, det finns ingen illegal, bara okej. Om ingen är illegal, då har vi inga regler. Har vi inga gränser, har vi inga regler. Det enda vi har kvar är kaos. Ni är dumma i huvudet. Det ni säger är korkat. Alla vet det. Du vet också om det. Men du säger ändå. Du är farlig. Och sådana människor har vi väldigt många av. Jag tänker så här. Du åker ju runt och din röst hörs väldigt mycket. Och du är runt och pratar mycket politik. Och har mycket åsikter. En del tycker väldigt mycket om dig. Och en del tycker kanske inte lika mycket om dig. Och så. Men varför engagerar du inte ännu mer i politiken än vad du gör? Alltså, du är runt och får din röst hörd. Men jag tänker, vill du tillbaka in i politiken? Alltså, har du en dröm att bli statsminister en vacker dag? Eller ska du fortsätta så här och språka och åka runt? Eller vad är din agenda, din målsättning, Janne? Jag har en politisk agenda. Och jag har en politisk agenda som min övertygelse är bra för Sverige. Jag har en politisk agenda om att kunna förändra, men också kunna förändra tillbaka. Det finns saker som vi har tappat som vi behöver ta tillbaka. Det finns fortfarande saker, och det ska man vara tydlig med, som vi kan vara stolta över i Sverige. Sverige, vi har inte havererat. Det finns massa saker som fortfarande fungerar. Men vi gör vad vi kan för att sabba det. Och det måste få ett stopp. Mm. Mitt problem är ju att jag och mitt parti har... Ja, vi har genomgått en skilsmässa, kan man säga. Mm. Vi är ju snoka på varandra. Vi har nog aldrig varit så nära som vi är just nu. För att liksom, och det är inte, då ska jag säga, jag har inte avvikit en centimeter. Jag har gått precis på samma sätt. Jag har sagt samma sak. Partiet stack iväg och nu är partiet på väg tillbaka någonstans. Mm. För jag tänker, du har ju... Jag måste bara säga att partiet har ju sagt kloka saker tidigare. Mm. Det jag inväntar nu, det är att se att jag vill se det i realiteten. Jag vill se att det inte bara är en läpparnas bekännelse, utan att det också att de agerar så att politiken i realiteten återigen blir socialdemokratisk. Då kan jag tänka mig att gå tillbaka till partiet, men det är ljusår kvar. Mm. Och då brukar många säga, men starta ett eget parti då. Och det kan jag säga, det är inte någonting man så snyter ur näsan. Hej, då startar vi ett parti då. Mm. Då har du inget liv sen. Ja, och grunden är att ny demokrati startades ju och lyckades ganska väl på kort tid. Jo, kan man inte göra en liknande resa? Så
Det skulle säkert gå. Problemet är att jag är ju socialdemokrat. Mm. Jag skulle ju gå till val genom att vara... Alltså, jag är en klassisk socialdemokrat. Men skulle man inte kunna bilda... Betong och batongsosse. Liksom. Men skulle man inte kunna bilda ett nytt parti med den gamla socialdemokraternas åsikter och anor och så vidare och dra igång ett sånt parti? Eller sitter du och väntar ut att sossarna ska bli det de en gång har varit? Det kanske aldrig sker. Nej, jag vet. Och det här är ju ett dilemma. Alltså jag är ju, som Göran Persson sa, jag är ju ett politiskt djur. Jag läser av allting. I allt jag ser så ser jag politik. Jag ser varje gång jag ser något jag blir black på så tänker jag att det här vill jag förändra. För du behövs ju i politiken, men du behöver ju komma in i hetluften igen. Ja, men jag känner ju å andra sidan att jag har aldrig fått så pass mycket genomslag för mina politiska idéer som jag har fått när jag stått utanför. Så tittar man på det som jag skriver, mina gamla förslag, de motionerna som jag lag för länge, länge sedan. Jag ser ju så här, där kom den och där kom den. Och det brukar jag också så skriva lite skojsamt. Så, ja, men tack, den här gången så var det Moderaterna som genomförde min gamla fråga. Som är därifrån och här, där skrev jag igen. Och tack för att du har läst den och läst upp den igen. Liksom. Men om du gick in i Socialdemokraterna igen, tror du att du skulle bli partiledare? För du är ju väldigt omtyckt av väldigt många, men du har också många motståndare såklart. Jag tror... Om jag ska vara helt ärlig med mig själv så tror jag att nej, jag tror inte att partiet skulle lyfta fram mig som partiledare. Men den överdimensionerade självbild som jag bär runt på säger ju att hade jag varit partiledare så hade jag kunnat göra väldigt bra saker med Sverige. För du är ju en vinnare och när du väl gör saker och ting så brukar det bli jäkligt bra och du vinner saker och ting, har man ju sett med dina bolag och hört med tv-program och så vidare. Men skulle du inte kunna gå in i socialdemokratin, i partiet och sen börja rensa lite? Du måste bli, det måste vara ömsesidigt. Du kan inte vara ensam. Nu börjar som sagt både ungdomsförbundet har ju tagit ett långt steg åt mitt håll så att säga. Även partiet har ju tagit fram många av mina gamla klassiska frågor. Och ja, efter valet, och det sa jag också innan, att sossarna behöver komma i opposition för att hitta sig själva. Och nu är vi i opposition. Och titta på hur politiken har låtit tidigare och hur den låter nu. Så har jag, måste jag säga, jo, jag hade rätt. Attan vad sunt det var för sossarna att hamna i opposition. Nu gäller det bara att vi ska sluta bara klaga på motståndaren och säga vad dåligheter andra gör. Till att faktiskt lyfta fram, vad är vår faktiska politik? Lyft fram sakfrågor. Alltså, finn saker som... på riktigt gynnar den vanliga människan och lyfter fram de politiska frågeställningarna istället för att bara säga att de andra är dumma. Mm. Vem är Sveriges bästa politiker just nu? Ja, jag skulle nog säga den skickligaste av våra politiker skulle jag säga är Jimmy. Mm. Det är han förklarar Åkesson. Jimmy Åkesson. Mm. Och det är för att han både är en demagog, han är skicklig i debatten. Men också för att han är faktiskt ärlig. Jag har ändå umgått så pass mycket med våra olika partiledare. Och Jimmy vi har åkt runt på debattturnéer och liknande. Och han kan sänka garden. Han kan liksom... Ja, han känns ärlig i sitt engagemang. Han är inte där för sin egen skull. Och det skulle jag säga, det är det viktigaste hos en människa som ska företräda andra. Var inte där för ditt eget bästa, utan var där för landets skull och för andras skull. Står du bakom mycket av hans åsikter också? Han har ju kört copy-paste på gamla sossarna, så det är inte jättesvårt att vad ska man säga, stå bakom väldigt stora delar av Sverigedemokraternas, läs partiprogrammet, så är det ju som sagt, det är halva är ju copy-paste. Skulle du inte kunna gå in i Sverigedemokraterna istället då? Eller känns det... Nej, men då, det är ett, så är det just kopior i det som är, vad ska man säga, välfärdspolitiken. När det kommer till kritiken av migrationen, ja, nu, hur mycket skiljer de egentligen ifrån Moderaterna? Eller Folkpartiet också, vill jag på säga. De har ju gått in, det är samma gegga så att säga. Det som är problemet med Sverigedemokraterna, det är att de har ju lockat till sig så otroligt många knäppskallar. Mm. Och det är inget konstigt, nya partier gör det. Men de har ju haft, ja, otur kan man väl säga. Får jag dra en lång Sverigedemokrat? Sure. Ja. Jag satt och tänkte, jag lyssnade på han Jomshoff. Visst heter han så? Mm. Jag uttalar rätt. Mm.
Och då är det många som säger, han måste avgå för han säger så konstiga saker. Och han är knäpp. Och framförallt då mitt parti går ut och är helt, de är jättearga på Jomshof och säger att nu avgå bara. Det de glömmer bort, det är så, vet ni varför Jomshof sitter där han sitter? Ert fel. På grund av socialdemokratins, moderaternas, de tidigare partiernas sätt att avstå från att agera på uppenbara tokigheter, så kommer in politiker som Jomshof. Hade inte socialdemokraterna och moderaterna med hjälp av Miljöpartiet som har drivit på totalt misslyckats med migrationen så som man har gjort, då skulle Jomshof, han kanske hade varit ersättare i kommunfullmäktige i så här Haparanda, där folk hade gått förbi och sagt, ja, där sitter han lite. Han sitter och skäller på invandringen där i sitt hörn. Ingen hade brytt sig. Nej. Men tack vare att sossarna och moderaterna och de traditionella partierna har misslyckats så pass kraftigt, så då har då sitter Jomshof på makten. Ja, det där var vi inne på lite och förut också. När någonting har gått käpprätt åt helvete, då behövs det oftast överkompenseras på något sätt. Och då får man också in sådana kanske så, lite mer. Så man får någonstans vad man förtjänar och vad man har lagt upp. Och men där, Janne, jag är intresserad av en grej. Vi kan ju sitta och prata politik i 15 timmar. Det här man. Men för något år sedan, tror jag det var, eller det kanske inte ens var något år sedan, så var det någon bild som figurerade ute i tidningen när du slet bort några miljöaktivister som satt och spärrade en väg. Och sen har jag lyssnat lite på det och sådär. Och så tänker jag så här att det här med klimathotet och det här liksom den delen av politiken som också oftast blir rädda våtmarkerna. Som blir en agenda och där liksom så här, återigen saker dras till sin spets. Så här. Men nu vill jag verkligen höra lite så här, vad står du där egentligen? Så här, klimathotet, finns det ens ett klimathot? Ta oss ner lite grann. Ja, det är klart att det finns. Om du sågar ner alla regnskogar, det är klart att det blir superduper dåligt. Om du inte tar någon hänsyn till miljön, alltså biologin, så det är klart att det blir dåligt. Om du säger, nej men vi dödar alla rovdjur, de är ändå i vägen, de tar våra renar och så får kan vi inte skjuta lika många älgar, döda alla bara så blir det bra. Då glömmer man ju bort att ett rovdjur påverkar, en predator påverkar allting nedanför. Mm. Alltså om du tar bort ett gäng fiskar som du tycker är fula eller tycker det är kul att fiska dem, ja då kommer hela omloppet i havet kommer förändras och det kommer bli dåligt. Liksom. Mm. Så absolut finns det stora hot mot världen som sin helhet och våra kommande generationers livskvalitet. De som säger att vi ska rädda våtmarkerna, ja det är inte fel att rädda våtmarkerna. Våtmarker det är bra. Det de kanske borde ha googlat innan de sattes på vägen, det är så här, hur mycket våtmarker finns det i Sverige? Jag vet att de mest våtmarkstäta länderna i världen, och sen har vi Finland och Norge. Finland har väl ännu lite mer våtmarker liksom. Så okej, kanske ni borde åka någon annanstans och tjata i våtmarker. Och när de säger, ni gör ingenting. Den svenska regeringen kanske är en av de regeringar som har gjort mest just för våtmarker. Men bortsett just från den separata frågan. Vad borde vi då göra för miljön på riktigt? Ja, men så här, ska vi agera? Är det inte bra då att vi har en jättehög plastpåseskatt? Så här? Nej, det är en pissdålig idé. För att det var bättre när folk använde sina plastpåsar på ett sätt. Och då framförallt så har vi en av de miljövänligaste plastpåsarna i världen. Och de sabbar vi. Okej, men tillbaka då. Faktiskt, vad kan vi göra? Om vi ville på riktigt göra någonting. Titta på Europa. Det är inte så att att EU har för lite pengar. EU har en enorm budget. Och just nu så bara tittar man sig. Så var ska vi kasta alla pengarna på som har något så här, som vi kan säga är bra för miljön? Mm. Okej. Okay. Titta på de länderna som fortfarande har väldigt mycket stora skogar, regnskogar. Mm. Det de har tvingats göra för att de har så dålig ekonomi, det är att sälja ut regnskogarna till exploatörer som sågar ner regnskogarna, antingen släpper runt lite köttkor eller så gräver efter olja eller gör någonting som sabbar landet, okej? Okay? Det gör ju inte länderna för att de är onda, utan de behöver stålar. Mm? Tänk om EU nu gör så här. Okej, okay. All regnskog, har ni allihopa? All regnskog som är till salu, den köper vi. Den köper vi nu, är ni med? Alla skulle bara säga, wow, vilken grej. Så köper vi upp all regnskog som de här länderna säljer, så vet du vad? Ska vi såga ner? App, inte någonsin alls. Får någon jaga den? Nej, det får de faktiskt inte heller göra. Utan nu äger vi de här regnskogarna och vi kommer se till så att vi pröjsar lokala människor så att de vaktar så att ingen skjuter elefanterna och vilka djur ni har i de här skogarna och ingen får såga ner dem. Det skulle göra, den enkla grejen att vi köpte upp bara det som, utan att ligga på, bara det som är till salu skulle göra mer för jordens
vad ska man säga, miljö, alltså miljöförbättrande åtgärder över hela världen än vad samtliga insatser som EU har gjort om liksom stort sett sedan, ja, säg 20 år tillbaka. Och det här är så här, det låter som så kan man inte göra. Jo, men det är exakt det ni kan göra. Det är precis exakt den frågan kan man lyfta fram och exakt det kan man göra. Och hur många av de här länderna skulle inte så här till och med tänka så här, okej, kolla vilka stålar som kommer in. Och vi kommer inte behöva bry oss om de här skogarna heller. Vilken uppsida, både pengarna och slippa huvudvärken. Liksom. Men behövs det ingen miljöparti? Miljöpartiet hade varit bra om de fortfarande var ett miljöparti. Miljöpartiet, alltså, vi ska komma ihåg att när Miljöpartiet kom in så hette de inte bara Miljöpartiet utan de var också ett miljöparti. De insåg till exempel att vikten av mångfalden i arter, det är en viktig sak. Det är någonting man måste bry sig om. Det är viktigt på riktigt. Vi har arter som dör varje dag. Alltså varje dag utdör arter i Östersjön till exempel. Östersjön är en av våra viktigaste miljösatsningar. Om det hade varit så att vi på riktigt ville rädda miljön, går du in, börja med så här, hej, känner ni till begreppet trålare? Alla bara, ja, det vet jag vad det är för någonting. Förbjud skiten! Ta bort dem! Ingen får tråla! Ta bort alla långnät som sliter upp varenda fisk, alltså som förstör våra hav. Förbjud det, era fega rackare! Men då råkar den, just den så här, fiskarna, har en, så här, de har en jättestark lobby i EU, så där vågar ingen göra någonting. Men det är för att ni är fega och dåliga. Det, där kan ägna dig, gör någonting åt det. Rädda Östersjön, liksom, på riktigt. Och rädda haven, det är liksom, där kan vi göra. Och fokusera på just att rädda arter. För där är det liksom, där är det panik på riktigt. Vad har Miljöpartiet blivit då? Det är ingen hemlighet att det är en... Det är ett migrationsparti, punkt. Ja. Det är den enda frågan som de på riktigt krigar för just nu, så är det migrationen. Och de krigar för att det ska vara en fri migration. Och de, skulle jag säga, bär det tyngsta ansvaret till den huvudlösa migration som har varit. Det är en, varför, de är en skam för politiken. Varför vill de det då, de som sitter där? Vad är deras vinning i slutändan? Alltså, ideologier kan ju vara trivsamma om ideologin är ett, lite verklighetsförankrad. Två, att den åtminstone inte skadar andra. Men oftast så när människor blir ideologiskt övertygade och går efter ideologin snarare än liksom det faktiska och det som händer runt omkring en, då blir den lite farlig. Anledningen till varför vissa länder har gått liksom och blivit så att de har valt en diktator, det är för att de har en riktigt skev ideologi. Där har vi inom då Miljöpartiet, så har vi den här ideologin om just ingen människa är illegal, gränser det är dåligt. Och att ja, det är väl de grundläggande idéerna kring migrationen. Och om man tycker det på riktigt, att inga länder ska ha gränser och ingen illegal hur man gör, det blir ju ett ganska rörigt landskap skulle man kunna säga. Och då samlar de lite likasinnade där och så blir de en grupp som... Ja, och så blir det en grupp stollar som utgår ifrån någonting som... Man egentligen vet blir ett kaos, men man ändå så här har som en ideologi, som kommunister. Så här. Är de rent av farliga för landet? Ja, jag skulle säga att det är inte ens en frågeställning. Det är ju bevisat att Miljöpartiet är farligt för landet. För det är de som har varit drivande i det som har skadat landet, alltså kanske främst. Mm. Och då både utifrån galna miljösatsningar, när man säger att någonting, att det här är bra för miljön, det här ska vi göra, liksom, det här är en viktig påverkan. Men egentligen så är det bara plakat. Alltså plakatpolitik, det är när du skriver någonting på ett plakat och står och skriker, men det har inte ett skit med verkligheten att göra. Mm. Och de för en miljöpolitik som baseras på att vara just plakat. Att det ska visa sig, det ska låta mycket, det ska se snyggt ut, men det har stort sett ingen inverkan överhuvudtaget. Men när vi är inne på våra politiker, tycker du att de är representativa, dagens politiker? Om vi ser över alla partierna när det kommer till det svenska folket. Idag känns det som att det är fler och fler som är väldigt unga när de går in i politiken. De har aldrig haft ett riktigt jobb. De kanske aldrig ens har varit ute i förorten, sett hur det är där. Behöver man inte mer livserfarenhet och kanske haft ett arbete, kanske haft vänner som bor ute i förorten eller bott där själv för att verkligen kunna agera riktigt, riktigt bra i politiken? Jag tror att det behövs att deras både kompetens, alltså rent formell kompetens. Det är också lätt att man nästan ser ner på människor som har spenderat enormt mycket tid på högskolan, men de behövs. Den kompetensen är viktig. Den är underrepresenterad, nog i Sveriges riksdag. Men sen är det också representationen av det man slarvigt kallar för vanligt folk.
Alltså folk, det här, vi lever ju i just en folkdemokrati. Och representationen utgår ju från att vi som väljare ska kunna känna igen oss i våra politiker. Men tittar man på våra ministrar så skulle jag säga att ett ypperligt fåtal av dem har alltså en rejäl arbetslivserfarenhet bakom sig. Det är politruker. Man vill ju ha en elektriker som sitter där. Lite bättre nu än tidigare. Eller en bankman som sköter finans. Eller en brottare kanske. Men då tittar man även i riksdagen så finns det också ganska enkla saker vi skulle kunna göra för att göra det ganska snabbt bättre. Just nu så har vi en gegga av människor som gömmer sig bakom varandra. Vi har alldeles för många människor i riksdagen. Om vi skulle halvera riksdagen så skulle det betyda att det skulle sätta större press på de personerna som är där att faktiskt agera. Just nu så är det ingen som följer upp våra politiker. Alltså så som är ingen alls. De lämnar inga rapporter. Mm. Alltså i ett företag, då mäts du. Då tittar du, vad har du levererat idag? Om jag är din vd, frågar jag, okej, hur har det gått med försäljningen? Ingenting sånt. Utan det vi halverar riksdagen, se till att kravställa politikerna så att de politikerna som är lata och dåliga inte längre får vara kvar. Och se också till att man behöver inte vara politiker i 20 år. Alltså det kanske räcker med att ha ett max på 3 mandatperioder. Sen kanske du behöver gå ut och jobba igen för att liksom få en känsla av hur det ser ut bland vanligt folk också. Mm. Så det är några sådana saker som man med enkelhet skulle... Och sen självklart ta bort alla ledigheter. Alltså, just nu... Nu har politikerna 3 månaders ledighet på sommaren. Vad är det för någonting? Det är galenskap. Vilka arbetsplatser har 3 månader? Nej, men det här är någon så här historisk grej som går tillbaka hundratals år. För att bönderna skulle kunna jobba på sommaren och sen kunna komma tillbaka då till ståndsriksdagen eller vad det kallades. Och det hänger bara kvar. Och så att nu har vi ett sommaruppehåll. Så att och utöver det så kommer ju också påsklov och det är sportlov och jullov som politikerna ska ha. Och dessutom, är du lat som politiker, då har du en 3-dagars vecka. Alltså, och sen ingenstans att sen visa vad man har levererat. Och du behöver ingen inte ha närvaro heller alltid. Bara på voteringarna. Ja. Och sen... För vissa då i utskotten. Men bara... Vilket jävla smörjobb. Alltså. Ja, och så ska det inte vara. Ja. Det ska inte vara smörjobb och vara politiskt. Det ska vara tungt och jobbigt. Ja. Och du ska göra det med en sån enorm stolthet över att andra människor har valt att få vara deras representant. Ja. Och sköter du inte... Nej, men sköter du inte... Ja. Kanske skulle in i politiken. Ja, vad säger du? Vi hakar på Jansson. Nej, och sen tycker jag... nya partier. Titta på japanerna. Titta på en japansk politiker eller också en hög tjänsteman eller bolagsgubbe som har gjort bort sig. Han går upp där, gråter och säger, vet du vad? Förlåt mig, men jag ska aldrig med tillbaka till mitt jobb såklart som jag helt... Jag har förstört för er. Jag ber om ursäkt. Och så drar de. Ja. I Sverige, de politikerna som alltså på riktigt har varit med och sabbat landet. Mm. Vad får de då? Ja, de får en ny roll. Mm. Alltså, men då, du får bli en sån här minister istället. Mm. Och det var väl kanske en av de sakerna som gjorde att vår skilsmässa blev liksom... Fortsatte vara skilsmässa mellan mig och partiet. Det var ju när Magda valde som partiledare. Så blev jag glad. Alltså Magda hon är vaken. Och jag tänkte, nu har vi chansen, nu har vi verkligen möjligheten att kasta ut det gamla, ta in liksom, det finns så mycket politiker där ute i landet, ifrån kommunerna, vettiga bra folk, nya ministrar. Nej, då väljer hon samma gamla lirare som har varit med och sabba och tar tillbaka dem. Men den där svågerpolitiken, den finns väl i alla olika sammanhang. Borde hon ha ringt dig, Janne? Ja, det borde hon verkligen ha gjort. Ja. Och vad borde hon ha sagt? Hon borde säga, tjena Jan. Sorry för det som har varit. Vilken ministerpost vill du ha? Vi kör bara. Hade du tackat ja då? Ja, tveklöst. Ja. Då vet vi Magda, nästa gång. Ring henne. Jag måste bara, en sak. Du är från Norrtälje. Nej, från Gottsunda i ursprung. Ja, Gottsunda i Uppsala är från början. Men sen har du ju bott i Norrtälje många år. Ja. Förra året så skrevs det mycket om Norrtälje. De lokala eller politikerna där ville chockhöja sina löner med nästan 27%. Så från 87 000 till 110 400 kronor. Och de ville att sin lön skulle baseras på statsministerns lön, 60% tror jag var den, istället för statsrådens lön. Mm. Alltså när jag läste det här, jag började på att bli galen. Och då tänker man, för att dra ett exempel, våra pensionärer som då efter skatt har en genomsnittlig pension på 18 000 kronor. Och de ska alltså höja sina löner från 87 000 till 110 400.
200 kronor. Det här gör mig riktigt jävla förbannad. Hur fan kan de få sina egna löner? Hur är det ens möjligt? Ja, det är inte ens speciellt svårt. Utan det som skiljer Norrtäljes politiker... Ja, men det är korruption på hög nivå för mig. Ja, det är ett ganska korrekt... Ja, där gör sig begreppet bra faktiskt. Det är en form innan av man har börjat leverera. Med tanke på att man just gör upp det bland sina gelika. Det är inte så att man går ut och frågar någon annan. Så jo, men det skulle jag säga. Det där är en form av korruption. Jag måste bara dra ett kort exempel. Du ska få prata vad du tycker om det sen, Janne. Men våran morfar, när han levde, han jobbade på SL hela sitt liv. Renoverade tre skift. Sömnen var helt störd. Han försökte rohypnol för att kunna sova. Han stod och reparerade tunnelbanor. Nästan alla hans kompisar dog i cancer, för det var asbest, så mycket asbest just i bromsarna. Och jag kommer ihåg, han blev pension, han klarade sig knappt på sin pension, och så var jag där och hälsade på honom en dag på äldreboendet där han hamnade till slut, och så han sa det: jag är så jävla förbannad, Martin. Varför det? Jo, för nu har statsministern höjt sin lön, en höjning mer än vad hela min pension är. Jag som har stått och kämpat treskift i hela jäkla mitt liv, byggt upp det här samhället, och mina kompisar har dött på grund av cancern och asbesten som fanns i bromsarna i tunnelbanorna. Det är så att, och det här nämnde han ju då, och var helt fly förbannad. Men det här, det är ännu värre, det här vi ser i Norrtälje. Om man nu bara får dra ett ytterligare växel på just det där, så nu så väljer Moderaterna sin nya ledare för kommunen. Och killen som är hjärnan bakom den där höjningen. Bino. Nej, inte Bino. Inte Bino, Bino är faktiskt en väldigt skicklig politiker, och han har gjort mycket för Norrtälje. Mm. Och han ligger inte, det var inte han som var hjärnan bakom den här, han fick åka med. Men däremot han som då tog fram förslaget och också lade, när han som kallas ju nu för... Som stod tyst 30, i hur länge som... 30-sekundersmannen. Ja. Så 30-sekundersmannen, han som efter 30 sekunder sa så här: ja, det är en fråga om prioriteringar. Varför du höjer lönerna till politikerna istället för att liksom satsa på något bra, något område inom kommunen. Han står med som ett av de möjliga valen till kommunalråd i Norrtälje. Ja, det är så alltså. Det här har vi det igen. Att, ja, men hur fan? Personer som... Varför är det så då? Att personer som gör någonting som inte är bra får liksom... Det är som att de får en andra chans, och en tredje chans, och en fjärde chans. Precis som du tog det exemplet med Japan. Där, att vi ser vissa politiker som uppenbarligen har gjort saker där, för landet som har varit... Visa sig i slutändan vara fruktansvärt. Ja, misslyckas. Men nästan det står liksom folk på rad och erbjuder dem en ännu bättre roll. Alltså, vågar vi inte liksom... Exemplet i Japan var att de hade ju åtminstone förstånd att be om ursäkt och dra sig tillbaka. Ja. Det har ju inte våra politiker. Och i och med att konkurrensen om de politiska rollerna är på tok för låg, ja, särskilt om man sitter i riksdagen, att det är alldeles för många riksdagsledamöter... ute i kommunerna så vill man inte ens tänka på det. Liksom, alltså det finns ju en sån låg nivå i vissa kommuner på kommunpolitikerna, så att det är ju lite, utan att prata illa om särskolan, så är det en särskolenivå. På riktigt särskolenivå. Och det är ju fint att särskolan blir representerad, men kanske inte just i kommunledningen. Borde man haft någon typ av kunskapsprov för att pröva de här politikerna innan de går in och ska representera? Vi måste skapa ett politiskt landskap som ett... Där både den här, vi får bort den formen av åsiktskorridor som gör att nu är det ju, nu får du gå in och sätta så armbindlar på politikerna för att ens kunna skilja dem ifrån vilket parti de representerar. Jag inbillar mig att det ändå var något mer, det var mer skillnad tidigare. Då var det så, okej, de står för den här gruppen, de står för den här gruppen och de står för den här gruppen. Nu är det liksom, har det blivit som ett virvar av så alla, men jag är snäll i alla fall, ja, och tycker också, jag vill att alla ska få det bättre. Men nej, men det kan du inte tycka. Det går inte att göra all... Du kan göra så här, och visst, det blir bättre för arbetarna, och på så sätt så blir det också tryggare för alla andra. Bra tanke. Mm. Men att bara säga så här, mer till alla,
det är inte politik. Det är aldrig där utvecklingen sker. Det är som det klassiska att comfort zone, det är en mysig plats, men det är inte där miraklen sker. Och om alla bara liksom, ingen vågar sticka ut, ingen vågar gå utanför en åsiktskorridoren, ingen vågar komma med förslag som verkligen kan leda till förändring, ja, då är man där och grottar i den här lilla comfort zonen och så får man sin lön på kontot, men inte fan blir det några förbättringar för landet. Men jag tror att genom att göra det mer, vad ska man säga, som politiker just nu, så det finns väldigt många sätt att få skäll, så att säga. För hur den vrider på det, så det finns någon som du skäller här och du skäller där. Att höja, sossarna har sagt att vi har högt i tak i partiet. Det är ju såklart ett väldigt hittepå. Taket sitter här på alla sossar. Ser man lite fel så är det ju liksom rökt. Men om man skulle höja taken på ett sånt sätt att man faktiskt kunde få göra fel verbalt, att man faktiskt, att du kan få så här, men jag har en idé, så här tycker jag, det här, jag tycker att det här är super mycket fel och jag skulle göra så här istället, utan att bli kölhalad av, vad ska man säga, den politiskt korrekta, så tror jag det hade varit gynnsamt för demokratin på ett sånt sätt att man också skulle kunna få lite mera inflöde i partierna. Så att göra en politik som gör att när du väl har makt och du gör bort dig, okej, du är bortgjord. Lämna tillbaka nyckeln och gå hem. Men på den mindre nivån, alltså när du fortfarande funderar på om du så här vill engagera dig politiskt, där behöver du ha ett högre tak istället. För att ska du få till en bred ideologisk debatt, så måste du få ta i. Du måste få komma med visioner. Och om det hela tiden är så här, det här får du tycka, det här får du inte tycka. Det tror jag inte är bra för den demokratiska utvecklingen. Ska vi lämna politiken för en stund och prata lite om företagaren Jan Emanuel? Det tycker jag vi ska göra. Jag har ett litet område som vi inte har berört, men det kan vi komma tillbaka till sen. Men politik kan vi snacka om hela dagen. Ja, för jag tänker, du har ju varit otroligt framgångsrik som företagare. Du har sålt bolag för hundratals miljoner. Du lever ett väldigt, väldigt gott liv. Vilken bild ger det här till svenskarna? Tror att du, på ena sidan så är du konservativ, vänster tillhör, socialdemokrat och så vidare. Du skulle inte solidaritet. Ja, men alla ska ligga, men det kommer man in på ändå. Men jag måste just den här bilden. Men å andra sidan så kan man följa dig, man kan se du byter bilar, flashiga bilar som folk byter strumpor och så vidare. Kan du förstå att det här är provocerande för människor, nummer ett? Och nummer två, hur tror du att liksom bilden av dig blir som socialdemokrat, att du lever det här livet som du gör? Jag tror ju att just förutfattade meningar, de kommer ofta någonstans ifrån. Så förutfattade meningar behöver inte vara fel, det behöver inte ens vara dumt. Men det är också någonting som är väldigt roligt att leka med. För jag tror att om du tvingar människor till att tänka ett varv till, så tror jag det är bra för intellektet. Och väldigt många tror att om du är sosse, då du ska ha din 240, du ska helst ha ganska fula kläder och du ska helst ha en speciell frisyr. Liksom. Och jag vill påstå att det inte är så. Och jag vill påstå att det faktiskt inte är så, utan att övertygelsen sitter inte varken i kläderna eller i bilplåten, utan övertygelsen sitter någon annanstans. Och på samma sätt när man börjar prata om klass. För mig är klass relevant. Jag tror på klassrepresentation och jag tror på att om man jämnar ut samhället så blir det bättre. När det blir bättre för alla så blir det just bättre för alla. I det här, så bara för att man tjänar mycket pengar. Alltså jag har bytt plånbok, jag har varit fattig och så har jag slutat vara fattig. Jag är en fattig man med mycket pengar. Jag slutar inte representera min klass, den varifrån jag härstammar. Jag härstammar från fattigdom. Jag skiter inte i min bakgrund och säger ja, men nu går jag med mina nya polare istället. Utan jag är den jag... Gottsunda killen. Jag är från Gottsunda. Mm. Och jag åker tillbaka till Gottsunda. Och de jag representerar är inte de rika. Det är inte, jag representerar politiskt inte de rika. Det betyder inte att jag hatar de rika. För att då skulle jag hata mig själv. Men vill du visa hur snedvridet systemet är? Att det går att tjäna de här extrema pengarna? Att han sticker ut liksom extra. Att du kanske inte hade behövt lägga ut den där Rolex-klockan. Eller den där, att han stretchar lite långt. Är det du menar? Ja, precis. Jag vill säga någonting.
Jag med min klocka vill jag säga någonting. Vad kostar den där jacken? Den där är dyr som parkte. Du är fan, man, jag blir bländad. Kostar mer än hela den här. När jag kommer tillbaka, när jag är i Gottsunda, så det jag säger med min klocka, det är att alla ni som är här, ni kan få en sån klocka. Mm. Det finns ingen, vi springer inte runt med en prick i pannan som säger att en gång diskar, alltid diskar, utan du kan göra en klassresa i Sverige. Ja. Nu har det blivit, folk har blivit förhindrade att göra sina klassresor, för det är fint, det är fint att ha pengar, men det är fult att tjäna pengar. Mm. Och det är en ganska dålig, den ekvationen går liksom inte ihop. Mm. Så det jag kommunicerar med mina bilar och mina klockor och mitt sätt att leva, det är att även om du inte har en spänn nu, så kan du få det sen. Det går att kriga sig ut. Du vill alltså inspirera människor att det går att göra, komma från fattigdom, vända det här genom det hårt arbete. En av essenserna i provokation. Och det är väl den jag köper jag till 100%. Jag har ju den klassiska fattiga mannens komplex. Jag har alltid drömt om att få en fin bil. De flesta människorna som går från fattigdom till rikedom, de köper ingen fin bil för att det är fult. Mm. För du, grannen kan ta illa upp. Och jag säger, det finns ingenting jag skiter mer i. Men hur kunde du bli så här jäkla rik? Alltså, har du en talang för att tjäna pengar? Eller har du kunnat nyttja ditt politiska kontaktnät som du har haft? Och nyttjat det på något sätt? Eller? Jag tror att många hade önskat att jag kunde säga så här att jo, min rikedom har mycket med politiken att göra. Du vet, i och med att jag känner så mycket sossar. Jag bara, ej, kan du låta mig få den här upphandlingen? Han bara, yeah boy. Och sen så har jag fått det och sen fick jag pengar. För att det är enklare att vara avundsjuk på någon, att vilja ha någons pengar, om den rackaren är en fuskare. Mm. Så det hade varit skönt, åtminstone för dem, om jag kunde säga det. Nu finns det ingenting i de pengarna som jag har fått in som har påverkats via politiska beslut som jag har kunnat påverka. Men kanske din kunskap inom politiken, ja, kunde du dra nytta av? Så kan man väl säga. Regelverket, men nu var det ju traditionella, mina bolag som jag sålde en gång i tiden. Det som gjorde att de gick bra, gick hyfsat bra ekonomiskt under den tiden jag drev dem, det var ju för att vi hade traditionella upphandlingar. Okej, vem gör det här billigast och bäst och effektivast? Okej, vi vann, varsågod, här är kontraktet. Tävla med alla andra, i det här fallet i hela vårdsverige, med alla andra. Men det som gav pengar, det var ju en behandlingsmodell. Och att ta fram en behandlingsmodell, alltså där vi utvecklade den kognitiva beteendeterapin på ett sätt så vi kunde hjälpa människor att sluta missbruka och sluta vara kriminella. Var det ett HVB-hem som du drev på den tiden? Ja, själva modellen tog vi fram både för att vi ska kunna arbeta i öppenhet. För att nästan alla terapier, alltså framgångsrika behandlingsmodeller, har tagits fram på fängelser, låsta institutioner. Mm. Det vi gjorde var att vi snodde det bästa från många olika behandlingsmodeller och applicerade det på det som faktiskt är ett öppet samhälle i Sverige. Så att bara bli duktig på att befinna sig på behandlingshem, det tjänar du inte så mycket på. Mm. Utan du behöver egna verktyg för att komma bort ifrån din... Var den framgångsrik modellen? Lever den vidare? Själva modellen? Ja, behandlingsmodellen var ju framgångsrik. Annars hade den inte... Vissa saker går ju att mätas i pengar. Och det här är ju en sån sak. Om du kommer med en behandlingsmodell och någon är villig att betala väldigt mycket för modellen, ja, den har ju levererat någonting. Så den har inte gått så pass långt som jag hade önskat. Det var för att vi blev lite osams längre fram. Den skulle liksom ut i länder som jag blev lovad, men som inte har blivit... den landade inte i de länderna. Det är sjukt sorgligt. Men det är ju bakgrunden till pengarna. Och det är ganska lite du kan, vad ska man säga... Men jag är ju sosse. Alla bara, men var är den kognitiva beteendeterapin? Har politiken med det att göra? Det har inte med ena eller andra att göra. Och när det väl såldes, då kan man ju säga, men du fick ju hjälp av Per Nuder. Han är ju sosse. Ja, Per Nuder var behjälplig i försäljningen på ett sånt sätt att han hjälpte mig att finna, i det här fallet var det Ernst & Young. Så de här är bra på att sälja saker. Så här, vad ska vi trycka på när vi ska sälja till ett annat land? Mm. Jo, men det var ju som en rådgivare i så vilka ska jag vända mig till. Men folk vill hitta just det där som du säger, någonting att bli avundsjuk på, att det var någonting fuffens bakom kulisserna. Ja, men såklart. Det är mycket enklare på så sätt. Men du drev också något fastighetsbolag också som var... Jag driver en väldigt massa fastighetsbolag. Det var väldigt framgångsrikt. Jo, jag har gjort bra fastighetsaffärer och det är jag tacksam för. Jag har ju ett gäng fastighetsbolag fortfarande. Men jag är intresserad av en sak. Det är att många så här ser ju den här Instagram-Jan liksom så här, springa runt och leva
lite ett bra liv som det ser ut. Men det vet ju jag och Martin att så här, om man blir duktig på någonting, uppenbarligen har du varit duktig på att bygga bolag och sälja det, så är det ju ofta 99,9% jävligt mycket knegande där bakom. Är det så att du de här åren har liksom köttat mycket arbetstimmar? När jag jobbade med vårdmodellen och på behandlingshemmen, så hade vi, det var ju nätterna som fanns att skriva på. Jag jobbade först när jag startade mitt första behandlingshem. Det var inte, när skulle du vara ledig? Det är inte så att ungdomarna säger, men vi tänkte bara låta bli och knarka, och förresten, vi ska inte bråka alls i helgen, så du kan vara ledig. Det är utan det var ju, det är inte tre månader som dagens politiker. Nej, och det var liksom, det var 24/7. Jag skulle säga under 10 års period så gjorde jag arbetsdygn som är för mig nu nästan inte overkliga. För det, man tömde sig. Men i och med att, när du väl är mitt i det, du har ett driv och du älskar det du gör, så blir det liksom, det suger inte ut dig på ett sånt sätt. Har du haft kompanjoner i bolagen? Har det varit samma följeslagare, eller har det varit olika, eller har det varit själv mycket? Eller? Jag har haft samma, första 10 åren så hade jag hade en, vad ska man säga, senior advisory board skulle man väl kanske kalla det nu för tiden, men några väldigt nära medarbetare som har varit otroligt viktiga i framtagandet av modellen, och att också få alla behandlingshemmen att funka under den tiden som vi jobbade fram den här modellen. Så det är inte så att jag har suttit och tänkt ut allting själv, utan jag har ju rekryterat människor med en kompetens som jag själv inte besitter. Var det en farlig miljö att jobba i, tänker jag? Händer det att du kom i fight ibland, att du fick brotta ner de här eller sätta dem på plats, de här blodstankarna? Jo, men det är klart att om du jobbar med kriminella, så det kriminella är ju kriminella, så det är klart att det blir lite rörigt ibland när någon säger att nu ska jag göra ditten eller datten, och du säger, men det får du inte. Och du bara, du gör det ändå. Men det kan du inte, för jag står i vägen. Och så blir det klart blir rörigt. Och det har jag också fått kritik för. Och har också stått mycket i tidningarna om. Där de tycker att vi har varit för hårda på våra behandlingshem. Och men du är ju själv som behövs, så är det ju just någon som står i vägen. Ja, men du har ju själv haft en ganska bråkig bakgrund och med viss kriminalitet och så vidare, utan att gå in för djupt på den. Men hade du nytta av den när du jobbade med det här, och att du förstod koderna mellan de kriminella killarna och tjejerna som var på hemmet? Alltså, så här. Det finns ingenting som säger att bara för att du har varit kriminell själv eller gjort mycket dåliga saker, att därför så förstår du andra kriminella bättre och därför är du lämpad att jobba på behandlingshem eller fritidsgård. Jag skulle säga tvärtom faktiskt. Du ska ha en väldig massa år emellan din egen aktiva tid innan du går in och ska liksom försöka rätta upp någon annan. Det är ett stort fel som de flesta behandlingshem gör, att man tar in folk som inte är klara med sig själva än. Så gjorde man med mig till exempel. Jag gick in och jobbade på Hassela, Solidaritet och andra behandlingshem långt innan jag egentligen var mogen för. Men där använde jag ju det. Där gick jag in och var mig, vad ska man säga, jag använde mig själv i behandlarrollen. Och var ju sån här, nej men det där har jag också gjort, du vet. Men lyssna på mig, för jag var jäkligt tuff, vet du. Och jag var även spelade på min egen, jag är trygg i min egen fysik, jag är kampsportskille, och jag kunde skicka, och så är det klart att enkelt att skicka omkull dem och visa det några gånger. Och då tycker de att man är cool och arbetsdagarna blir rättare. Men det är fel sätt att jobba. Det är ett fusk att jobba på det sättet. Och det tog mig ganska många år innan jag insåg att hela den, mina första arbetssätt, kanske de första 5 åren inom behandlingsvängen, där var jag en skitdålig behandlare. För jag gjorde bara ungdomarna beroende av mig. De var perfekta när jag var där, och när jag gick därifrån så var de inte det. Det en bra behandlare ska göra, det är att göra, vad ska man säga, dig själv onödig. Du ska kunna agera på ett sätt, du ska kunna ha en manual som gör att även om du heter Karin och väger 49 kilo, så ska arbetsdagen vara lika enkel för dig som om du är liksom en före detta våldsverkare. Som och det var det ni hittade, ett system som fungerade. Exakt, det var det när jag insåg det här. Att vi måste kunna ha ett manualbaserat system som gör att motivationen ligger inte i individen, alltså det vill säga behandlaren, utan i systemet, så att alla kan göra det på ett sånt sätt att ungdomarna funkar. Och intressant. Där hittar ett manipulär. För där har man ju oftast lite tvärtom, liksom det där att det ofta ska lyftas fram att vi måste ut med mer likasinnade igenkänningsfaktor. Nej, men det är skitdåligt. Det var intressant det här, den här infallsmen. Oh, nej, det är precis tvärtom. Men nu när du känner kriminella på behandlingshemmen.
nu när du tjänar mycket pengar, det har gått bra för dig ekonomiskt och så vidare. Har du en känsla av att vilja betala tillbaka till samhället, jobba ideellt, eller har du någon sån ådra? Så här, när jag sålde den här behandlingsmodellen, så blev det en ganska stor sudd med stålar. Den kommer ifrån Storbritannien. Den som känner geografin vet att det finns en kanal där med massa öar i, där du inte betalar någon skatt alls. Jag skulle kunna ha sagt så här, vet du vad? Stoppa pengarna i den där ön, jag kommer snart, vi hörs. Ja. Nej. Jag valde att beskatta de pengarna i Sverige. Den skatten som jag betalade bara i den transaktionen, och de skatterna som jag har betalat under de åren när jag driftar runt bolagen efter. Jag har finansierat så pass många skolor, förskolor och äldreboenden, bara jag som person. Så en sak kan jag säga, är det någonting jag inte behöver göra, så är det betala tillbaka en krona till. Utan jag har, vad ska man säga, bidragit med råge, skulle man kunna säga. Med skatten till den affären, ja. För den affären, ja. Bara den affären, och sen också, om man skulle räkna på de vanliga skatterna som jag bara betalat på arbetet. Det vill säga, jag har ju skattat fram sjukt mycket pengar, så, som jag då har valt att bara säga, men rätt in i staten. Vad blir ditt nästa projekt då? Har du nu när det kommer till företagandet, eller är det bara politiken som kommer att gälla framöver? Nej, jag har ju massa projekt, men det går ju, politiken går ju in i företagandet. Jag har kört upp ett ställe i Täby, kan man, det ligger på Täby-sidan, där jag vill bygga äldreboenden på ett sånt sätt där du faktiskt kan få bli gammal med värdighet. Alltså äldreboende så som jag själv skulle vilja bo. Där jag också har ritat in där jag vill kunna ha LSS-boenden, alltså för handikappade, förskola, boenden för studenter. Så att man kan umgås över generationsgränserna. Där studenterna får käka väldigt billigt på äldreboendet för att studenterna ska äta just med de äldre. Restaurangen ska vara med bar. Så att om du vill du supa när du är gammal, så sup. Vill du ha, alltså du ska liksom, kan man boka en plats? Kan man boka en plats redan? Och när du går ut, då ska du kunna gå i en miljö som är trevlig. Där vi har köpt ner till med egen strandlinje. Där jag tittat in hur jag skulle vilja bygga upp en 4H-gård så att du kan gå runt, klappa kossor, klappa lite hur mycket lite av det här det som vara. Du gör, Janne, till exempel det här projektet, hur mycket av det är för att så här, du verkligen genuint vill göra någonting bra, och hur mycket är att så här, men det här är nog en jäkligt bra businessmodell? Finns båda delarna med, eller? Ja, det måste du, annars är det inte en... Men är du fortfarande hungrig på att tjäna pengar? Är det fortfarande en drivkraft? Ja, det är alltså tveklöst. Jag gör ingenting som jag... Fan, vad skönt att du hyllar om nu gör jag så att jag skulle inte göra någonting utan att tjäna pengar. Och det är klart jag skulle kunna göra, att jag gör också. Men ekonomin är ju en jättestark drivkraft, men också en utmaning. För att göra, att bygga en sån här grej, utan att tänka på ekonomin. Jo, men det var ju gulligt. Men hur svårt var det då? Mm. Att bygga, och att bygga den bara med tanke på ekonomin, det är inte heller en utmaning. Men att kunna bygga det på ett sånt sätt så att det både genererar någonting som är bra på riktigt och samtidigt tjäna stålar. Det finns en utmaning i. Och det är coolt. Sådana utmaningar gillar. Jag tycker vi ibland, vi måste få växla tempo och bli lite ytligare. Jag undrar en ytligare grej. Umgås ju ibland med lite så här kontroversiella personer. Vi hade ju Dan Bilzerian här, va? Ganska nyligen. Då figurerar ju lite bilder på dig. Och jag vet att många lyssnare har varit lite nyfikna. Han är ju känd för sin osunda kvinnosyn, miljardärsson, droger och så vidare. Men när du då, så här, först och främst, det här blir några frågor i ett. Ett, liksom så här, kände ni varandra innan, eller var det här liksom stageat på något sätt? Och nummer två, när du figurerar med en sån person, tänker du då också så här att det här kan vara bra för mitt varumärke, eller jag får provocera, eller jag får, har du någon bakomliggande tanke, eller tänker du bara så här, fan, det här verkar vara en nice snubbe att hänga med, han får mycket blickar från brudar liksom. Vad är liksom valet bakom, och hur gick det till? Ja, för jag blir kontaktad av människor som känner Danne och säger att vi tror att ni skulle kunna ha trevligt tillsammans, och nu ska han till Sverige, och har du lust att träffa honom? Så jag bara, absolut, samma sätt som man träffar andra affärsmän. Så inga bekymmer. Och sen så föreslogs det också att vi skulle låta det här bli offentligt, och vi skulle gå på en fest. Och då tänkte jag att så här,
det här är ju nog huvudvärk. Det finns ingenting, alltså så som är ingenting jag har att tjäna på det. Att så här, att om jag går ut och sätter mig med snubben, jag kommer bara få allt skit som han har ställt till med, kommer de att kasta på mig. Så han har ju en ruggigt skum syn på hur man beter sig med, både med och runt kvinnor. Alltså, att varför har du 20 pers? Varför ska du ha 20 tjejer? Alltså, en är väl liksom jobbigt nog. Men, och det kommer landa på mig. Så ja, det är dumt. Men jag bara springer runt och är rädd nu liksom. Det tänker jag inte vara. Om jag har lust att gå på krogen, om jag vill gå på krogen med någon som jag är nyfiken på. För det är jag ju. Jag undrar, vad är det för snubbe? Jag vill ställa frågan. Varför har de med dig 20 tjejer? Vilket skitjobbigt. Och vad är grejen? Om jag dömer honom på medias uppgifter, då är ju jag den som jag föraktar. För det är ju jag blir ju dömd hela tiden på människor som har läst någonstans i Expressen att jag är en ondskefull och dålig person. Nu berättar jag det för mina barn och så tar jag omvägar om jag ser mig. Så är det inte, att världen ska vara. Ska jag vara likadan som dömer någon utan att träffa honom? Jag bara glöm det. Så jag bara kör, vi går dit. Och sen, så du skiter i din egen image och vad folk tycker och tänker? Jag vet att jag kommer få frågan. Och då kommer jag kunna svara just det. Jag dömer inte folk på förhand. Jag dömer inte folk utefter vad du som journalist skriver. För du som journalist är oftast en lögnhals. Du skriver det som säljer snarare än det som är sant. Och jag litar inte på dig. Utan jag litar på vad jag själv kan uppleva. Men jag dömer inte ut alla journalister, men en hel del. Och då kunde jag säga det, vet du vad? Jag dömer ingen på förväg, utan jag gör min egen tolkning och träffar den människan. Och sen kan jag säga om jag tycker han är skön eller inte. Men var också tanken att försöka att förändra hans syn på kvinnor? Eller skete du fullständigt? Eller var du bara nyfiken på han? Nej, jag hade ingen tro om att jag skulle kunna kliva in. Om det nu hade varit så att han hade en tokskev kvinnosyn. Och så bara, app, nu ska jag berätta för dig vad du ska tycka i framtiden. Nej, jag hade ingen sån vision. Men jag var nyfiken. Jag ville kolla vad hans... Varför helt enkelt? Hur var han som människa? Hur var han som människa? Toktrevlig. Alltså, ödmjuk och trevlig och enkel att ha att göra med. Vi ska träffas igen. Vi ska ut och skjuta tillsammans. Och jag ställde frågan, som, varför har du med? Vad är grejen? Liksom? Mm. Vad svarade då sa han så här att när jag var ung, jag tror att jag fattade det som när jag gick i college typ. Det är väl vårat högstadium eller? Mm, ja, jag törs inte säga. Väl... Men ung i alla fall. Yeah. Och så, jag hade jättesvårt med tjejer. Jag hade svårt att ta kontakt med tjejer överhuvudtaget. Och så. Och sen så har jag utmanat mig själv i att så här, också, det här är också i grunden en kognitiv idé. Att du måste konfronteras med dina rädslor. Lite kul, för det är den behandlingsmodellen som jag har jobbat mycket med. Sen så, men på så sätt har jag gjort. Och sen har jag bara tagit i. Och nu har jag gått ifrån att vara rädd och prata ens med tjejer till att sitta med 20 tjejer. Och jag tycker att det är trevligt, så jag fortsätter med det. För jag har möjligheten, jag har pengarna. Och det är inte så att jag är taskig mot tjejerna eller beter mig illa. Utan snarare så. Och nu säger jag, det här är inte min åsikt, det här är hans ord. Det att jag har gjort tjejerna kända. De här tjejerna, de kommer till mig för att de vill. De hänger med mig. Och sen har de blivit kända på olika sociala medier. De har kommit med i filmer. Och de har liksom, det har blivit bättre för dem. På vilket sätt har jag utnyttjat dem? Hur mycket sätt har jag varit taskig mot dem? Ja. Det är olika sätt att se på det. Men det är bara intressant att höra, för att jag kan tänka mig att när du väl säger ja till en sån här sak så helt plötsligt så har du ju massa tyckare runt omkring. Men du är van med de här tyckarna. Hur tacklar man allt det här liksom, när folk hela tiden är på en och hur fasen kunde du göra sådär, Janne, och du är en jävla idiot och så här. Du måste ju få sånt här liksom kastat på dig hela jävla kan dagen. Du bara stänga av det? För många människor tycker det är jävligt jobbigt när folk säger och tycker negativa saker om det, men du verkar liksom inte bry dig. Det verkar du liksom vara borstad ibland på riktigt liksom. Nej, men alltså, om, har du en känsla? Det är en bra fråga. Har du en känsla? Svara nu för fan. Vi har inte sett en tår här. Vi har brukat se någon. Hur ligger din neuropsykiatriska status? Hur ser den ut? Egentligen. Den kan vara intressant. Men om du tänker innan, om du går in, om du ska göra någonting och så bara så här, ja det gör jag. Då kommer du snart springa rätt ut i vägen, för att du bara, dit vill jag. Och sen kollar du inte för, och så blir du överkörd. Men om du planerar innan så här, varför gör du på det här sättet? Vad är det du ska göra nu? Och vad kommer du få för konsekvenser? Och kan du leva med dem? Ställ dig de frågan innan du gör det. Inga problem. För då vet du, nu väljer jag. Jag ska träffa den killen. Folk kommer bli arga. Kan du leva med det? Ja. Och kan du försvara det? Ja. Har du problem med det? Nej.
kommer folk, många människor fortsätta tycka ännu mer illa om dig efter det här. Ja, troligtvis. Blockar du ofta folk på dina sociala medier? Ja, det händer ju om det är någon, för de flesta läser jag har ju folk som hjälper mig också med sociala medier, men jag försöker ha en hög svarsfrekvens. Mm. Och är det någon som återkommande liksom är jobbig, jag skriver sjuka prylar, sen har jag så här färdiga meddelanden, jag har en, min favorit är din mamma, och så svarar jag bara, och sen får det vara klart. och den funkar nästan alltid. Och sen är det bara att tycker man, om man är riktigt taskig, då kör man ju den, så blockar man bara. Och sen så annars har jag några andra färdigskrivna och fortsätter på mamma-temat och sen bort med det. För jag tycker det är lite kul. Och det är otroligt barnsligt. Och jag tycker om att vara det. Men jag försöker ha en hög respektfull svarsfrekvens. Och när folk beter sig som idioter, så tyvärr kan det ju inte... Ja, tyvärr får man säga så. Många människor tror... Det har jag ju varit med om. Jag kan ta ett exempel sen egentligen. Men vet du, folk tror att de kan skriva och bete sig hur som helst. Mm. Skriva mot dig. Så, på ett hemskt sätt. Och sen om ni träffas, då skulle du bara så här... Jaha. Men det funkar inte så. Om du ger dig som på, inga har hänt. Nej, exakt. Mm. Om du ger dig på mig på ett privat sätt. Mm. Beter dig superdåligt. Om jag träffar dig, det är klart att jag kommer... Ej, kom. Mm. Vad skrev du för någonting? Hur tycker du vi ska göra nu då? Men det är någonting som att det hör till det gamla på något sätt. Att man faktiskt måste ta ansvar på det sättet som man beter sig. Jag höll på att säga att om du beter dig så, då måste du kunna räkna med att få en örfil. Du kan inte bete dig hur du vill på ett sätt och sen bara tro att det inte finns några konsekvenser kvar. Mm. Och det tror jag det är en fara för den nya generationen. Att de är så vana vid att bara kunna... Och sen alla sådana skrivbordstuffingar som sitter där och bara vräker ur sig grejer. Och sen när de kliver ut i verkligheten, då tror de som att den verkligheten inte påverkar den andra. Och det Men jag tror många är nyfikna på det här. Att liksom, eftersom du är en som går utanför åsiktskorridoren och du provocerar och du har starka åsikter som kan anses kontroversiella många gånger. Men ändå är du en av de få som kanske har klarat dig bra, som inte har blivit totalt lynchad och utslängd ur debatten helt och hållet. Vad kan det bero på? Ja, men dra en jämförelse. Jag tror att står man upp för sina åsikter, precis som Janne har gjort under väldigt många år. Det drar Zlatan som ett exempel. Han är också en sån person. Han kommer undan. Han kan säga vad han tycker och tänker. De skulle halshugga. Men det är det nu vill lära från personen själv. Då. Varför tror du att det är så? Är Martin inne på rätt spår här? Eller? Ja, sen så måste man ju se ett tidsperspektiv på längre sikt än kanske 3 år. Gå tillbaka, om vi nu tar ett 20-årsspann. Mm. Alltså under den tunga perioden. Precis när under de första åren som jag var migrationskritisk. Det var ju jättejobbigt. Det var ju så tabu som man hamnade ju verkligen utanför. Jag skulle säga att det var ett par år mellan kanske 2010 och 2013-14, där såg du inte mycket av mig, för att där var jag liksom både låst med olika bolag där jag liksom inte kunde gå ut och prata, för att då kunde bolagen råka illa ut, och för att det var en jobbig period helt enkelt. Så du har varit där också? Så jag har varit där, och sen när jag väl kunde liksom ta bladet från munnen, då har jag kört exakt samma linje som jag alltid haft, och så har jag upprepat men tyckt samma grejer, gjort samma saker, men också kommit med vad jag tycker är kreativa lösningar. Inte bara alltid dåligt, utan man gör så här istället. Liksom. Och så stått upp för vad jag faktiskt tycker. Utan att också vara tydlig. För att det som är när människor ska dömas, det är att om du på riktigt beter illa mot någon på grund av hudfärg, kön eller vad det nu må hända vara för någonting, då är du ju en jubelidiot. Det är klart att du är dum i huvudet. Stick bara. Men om du bara är tydlig med det, att den kritiken som jag kommer med när det kommer oavsett, det är utifrån vad som faktiskt har gjorts och vad som har sagts. Det har och inte mot person. Inte mot, ja, om du är en idiot så absolut. Men jag skiter i hur du ser ut. Ja. Vilket kön du har eller vilken färg du har. Det är helt, utan bara utifrån hur du får, jag bemöter dig utifrån den du är, inte hur du ser ut. Eller vilken stålar du har eller sådär. Du verkar ha en förmåga att kunna borsta av dig kritik och lämna det här bakom dig. Men du måste ju också ha känslor. För många är det här jättejobbigt att folk kritiserar en, skriver skit om en och så vidare. Jag bara tänker, jag är lite kittlande där känslomässigt. Om du har en störning här eller inte. Jo, men det är... När grät du senast? Jag skulle säga att det inte har ett dugg med att göra om du har en störning eller inte. Men det var länge sedan. Jag är dålig på att grina. Men du kan hantera
jobbiga känslor ändå. Rädsla då, för vi har ju också en annan grej som många av mina polare har frågat mig så här. Kommer jag på en fråga till som har lite med det här temat att vara kontroversiell, visa upp olika saker. Du visar ju upp mycket av din rikedom och sådär. Kommer det inte in hot och sådär? Är det inte folk som bara så här, liksom, ja men i Sverige det är ju, man hör ju om folk som blir av med sina klockor och så vidare. Kommer det inte sådana, är du rädd någon gång när du visar upp eller har du råkat ut för någonting som är liksom på den nivån? Det är klart att, det, någon har försökt att göra sig ett kap på min bekostnad. Och de som har gjort det har ju har väl gått mindre bra för, får man väl säga, i det. Jag väljer hellre att visa på att om du ska sno en klocka och du väljer att sno min så kommer du få huvudvärk. Mm. Det är inte så... Då är det bättre att sno någon annan. Ja, det är taskigt, men faktiskt. Och det, är just, det är ungefär så det funkar. Om du är tjuv och du ska välja att dyrköra någon, köpa någon, eller sno någonting dyrt. Och du vet att om jag snor den där grejen... Scheisse, jag kommer få så mycket folk efter mig. Han kommer ta varenda krona han äger för att få tillbaka den här klockan. Men var det inte, nu kommer jag på, var det inte någon jäkel som gjorde inbrott eller försökte inbrott? Jo, de på att jaga liv av karn. Du slutar med att det var De kom tillbaka med varenda grej och bad om att få fortsätta ha ett socialt liv. Ja. Ja, de gick på fel gubbe. Men samtidigt har man ju så jävla... Men det är det som är orättvisande i samhället. I och med att pengar är makt. Jag kan säga det, vet du vad? Jag lägger en mille på, jag vill ha tag i de här snubbarna. Mm. Och folk kommer springa benen av sig. Och det kommer jag göra. Om någon snor någonting som är värt 20 spänn för mig, men det är värt någonting för mig. Så kommer jag kunna lägga hela min förmögenhet på att kunna få tillbaka den grejen. Och få tag i den satan som tog det. Och det är klart att det är dumt att tjåla av någon som är så pass tjurskallig. Mm. Och det är hellre då att jag är öppen med det. Mm. Det kommer bli jobbigt för dig. Ge det på mitt hem och det kommer bli jobbigt för dig. Mm. Vi ska börja runda av alldeles strax. Men vi vill ju först veta lite om din träning och sådär. För du är ju jäkla, du är bra form. Vi är ju själva tränat hela vårt liv, jag och brorsan här, och tränar fortfarande. Hur ser en vanlig träningsvecka ut? Jag lyssnar, det här är så, det låter så platt, men jag lyssnar på kroppen. För det att hålla sig skadefri, det låter kul precis när jag berättat att jag pajar ryggen. Men att hålla sig skadefri, särskilt när du håller på med gymträning, det är ju det som gör att du också kan få muskler. För att om du kör som kör armar, det är tufft som attan. Och så bara, aj, pajar biceps liksom. Och då kommer du få jättesmåla armar innan biceps har växt igen. Men om du kör med små... delar framgång. Alltså du tänker, men lägger jag på mig, och det här kan ju låta så tråkigt så att klockorna stannar. Men om du lägger på dig ett par kilo om året så är det bra faktiskt. Alltså den här 20 kilos uppgångarna, det kan vara trevligt och roligt. Men att kunna ligga och ligga då så här, jag kommer upp lite över 100 kilo. Det lyckas jag med kanske 2 månader om året. Och sen så backar jag ner och så blir jag väga 95 igen. Och det betyder att jag det måste... Det är när du börjar käka de ravioli-burkarna på... ute på båten. Exakt. Och att vara hyfsat hård och väga ungefär 100 kilo, det är vad jag toppar. Och så har jag hållit på i sista... Jag menar så jättelång tid tillbaka. Så det är mycket hypotrofi, muskeluppbyggande träning. Det är det du siktar mest och sen, den typen av sen, träning. Och sen aldrig springa iväg och bli fet. Alltså nu är jag lönnfet, men aldrig springa iväg och liksom få mage. För att då... Det hinner jag liksom aldrig få till en skön form utan att bryta ner muskulaturen också. Så du kombinera in någon form av konditionsträning i, eller är det bara liksom muskeluppbyggande träning fast med små, som du beskriver det, små steg i taget? Eller har du konditionsbaserad träning på dagen? Jag har kört mycket kampsport och det måste man ändå säga är konditionsbaserat. Du kör ju med Jörgen Krut ibland också. Ja, absolut. Vi har till och med gjort en gamla thai-boxaren, världsmästaren, polare till oss också. Ja, vi har till och med gjort en träningsfilm som vi ska börja sälja om självförsvar. Var kan man köpa den någonstans? Ja, inte just nu så går det nog inget bra alls att göra, men det kommer släppas. Ja, okay. Och det är en sån här hjälp till att få behålla klockan. så okay. den vi hade ju en, vi har ju en gemensam polare som heter Ove Rytter. Ove har ju kommit upp lite i åren, men jag har aldrig sett en sån fysik och den kroppen som han besitter. Han har ju faktiskt varit gäst här på Brottabröder också. Men han säger alltid så, när man kommer upp lite ålder, det är inte den som tränar hårdast som är mest vältränad, utan den som tränar smartast och den som klarar att hålla sig frisk. Jag kör ju ett upplägg som jag kallar för slow and contra. Jag tycker det låter coolt. Hey, slow and contra. Men det, sakta och någonting tvärt emot. Så först, säg att jag vill enklaste exempel. Vi kör
rygg. Ja, då kör vi rygg, men vi kör också varannan axlar. För att liksom hela tiden, jag kör toksakta. Varje övning, alltså det ser nästan lite löjligt ut. Alltså, både i den negativa fasen, både ja, koncentriskt och excentriskt. Så, man brukar kunna räkna ungefär så. 1, 2, 3, 4. Mm. 1, 2, 1, 2. Ungefär så. Alltså. Det är riktigt sakta. Det får aldrig låta om redskapet. Det ska inte ens säga klick. Jag vet inte varför, men jag undviker att stöna. Jag tycker det låter löjligt. Men framförallt att jag ska kunna klara minst 12, ofta mer. Men jag ska hitta precis kontakten på ett löjligt sätt. Mm. Och sen hela tiden så, någonting tvärt emot. Kör, tvärt emot blir det axlar nu när jag kör rygg. Kör jag biceps, då kontrar jag med triceps. Hela tiden någonting tvärt emot och löjligt sakta. Hur många pass blir det? Alltså, vi ger lyssnarna någonting att ta på. Nej, men säg att det blir kanske 5. 5 pass i veckan. Ja. Men då kan några passen ibland bli bara vader och mage, även om det inte är så kontra, men för att man är så slut i kroppen, så det gäller alltid att inte ge dig på en muskel som inte är utvilad. Men när du har varit med ett tag så känner du ju när kroppen verkligen, nu behöver du ta det lugnt. Mm. Och det är väl den. Just det. Men någonting som vi tappar lite när vi blir lite äldre då, efter kanske 40-45, det är ju explosiviteten. Om du kör all typ av träning så extremt långsamt, tappar du inte lite explosivitet? Jo, som attan. Det är därför jag har haft kampsporten. Så, och efter att jag pajar ryggen och inte har kör någon kampsport så det är ju hemskt att säga, men absolut, den är tappad. Jag har också en fundering här, vi är alldeles strax klara, men jag tänker på, det händer ju någonting när man kommer in i ett rum och man är vältränad. Man blir liksom centrum i det här rummet oftast, om du har en vältränad kropp. Men inom politiken sådär, när du kommer in, du skiljer ju väldigt, väldigt mycket utseendemässigt, vältränad, pondus och så vidare, när du kommer in i rummet. Kan det vara så att vissa har förutfattade meningar också, tänker fan, han har bara kropp men han har ingen hjärna. Kan det vara så inom politiken, eller blir det så att du för många blir år nu, den har de släppt nu, eller? Ja, eller blir det så att fasiken, du blir centrum i det här rummet när du kommer in med din aura där i rummet? Nej, jag tror att precis som med rikedom eller framgång eller vad det nu handla vara, så det här begreppet surt sa räven om rönnbären, det betyder ju att man nej, det där vill jag ändå inte ha. För att räven når ju inte upp till rönnbären. Därför så säger han, ja, de är ändå sura, jag vill inte ha dem. Mm. På samma sak är det ju med träning till exempel. Det är många som säger, ja, men han har ju inget liv, det enda han gör det är att träna, vad det är för liv, så kan man inte ha det. Får man det känna. Eller, ja, men han fuskar ju så här. Okej, hur fuskar man till sig? Berätta gärna liksom. Så du tror att någonstans finns det någon tablett du kan käka och så bara blopp, så får du muskler. Och så fall, varför käkar du inte den tabletten? För du är tjock. Ja. Janne, vi har gått igenom jättemånga intressanta grejer. Jag vill ställa två väldigt aktuella frågor till dig avslutningsvis, men då får du faktiskt bara 30 sekunder på att svara på dem, max. Verkligen. Den första frågan är så här, koranbränningarna, vad har du att säga om dem? Och han inleder med så här, här får du 30 sekunder, svara på det här. Det var schysst. En utmaning. Ja, så här. Rätten, bara för att det är lagligt att kränka någon, så betyder det inte att det är bra att kränka någon. Eller att man ska göra det. Men du måste få göra det. För att när vi har ett samhälle som säger att de här sakerna får du inte säga eller agera kring, så får du ett, då skapar vi de samhällen som människor flyr ifrån. Det betyder inte att man uppmanar till att säga så här, oj vilken bra idé att elda upp någonting som någon annan mår dåligt av. Det är taskigt. Det är ett bevis på att någonting hos dig är inte riktigt helt, för att du måste göra det. Men du måste kunna få göra det. Och hur ska vi då lösa det här? Har ni märkt att jag fuckade 30 sekunder? Ja, den är 30 sekunder. Jävlar. Men vi förstår var du står någonstans. Du skulle inte lagstifta. Måste ni. Jag tänk på att det är en fråga till. Slutklämmer nu gärna. Kom igen. Okej, jag facit så här. Hej, du bara, jag vill bränna en koran. Okej. Vet du var Vittsjö ligger? Nej, men jag ska peka ut det på en karta. 09:30, torsdagen den 22 december. Här har du din bränningstid. Varsågod.
Du får bränna din koran, men du kan inte få bränna den var du vill, när du vill. För och att inte offentligt då, eller? Jo, du kan jättegärna utanför Vittsjö, där bor... Jag hittade bara på någonting som låter som en bondhåla. Mm. Men du ska, varför skulle du tillåtas äldre än just utanför en moské? Varför ska du vara just där? Så att vi tillåter att du kommer fortsätta bränna om du tycker att någonting är kul att bränna. Men det är vi som bestämmer var och när du ska göra det. För då möts vi. För att förbjuda, det är farligt för demokratin. Att säga... Bränn hur mycket du vill utanför, när du vill och helt fritt. Det drar ett. Sjuka samhällskostnader. Du kan inte ställa sådana frågor mot rättighetsskuddet. Men den sista frågan som är väldigt högt. Ni fick inte. Prata med varandra. Ska transvestiter sitta och läsa saga till 7-åriga barn? Jag vet att du har fått den här frågan kanske någon gång förut, men nu vill jag höra bara så här, lite mer konkret. Det är inga problem, eller det är en jävligt dålig. Det finns ingen poäng i att du som vuxen ska tvinga på unga människor, barn, dina sexuella preferenser. Även om man då påstår att nej, men det här är inte en sexuell preferens, jag tycker bara om att klä mig som kvinna. När man läser de här sagorna som uppmanar till att, så här, betänka, är du kille eller tjej? Varför ska du ens väcka de tankarna hos barn? Så nej, det förvirrat en hel generation? Det har förvirrat en hel generation och det är pissdåligt. Gör inte så. Det kan väl en apa räkna ut att det är dåligt. Men ja. Mm. Bra. Och jag har en sista fråga. När gör du din stora comeback inom politiken? Ja, jag upplever ju att jag gör ganska mycket politiskt hela tiden. Men jag tror nog att... Det kan hända att ni kommer lägga märke till någonting inom en hyfsat snar framtid. Inte allt för många år i alla fall. Spännande. Riktigt spännande. Janne, tusen tack för att du ville komma till Brottarbröder podcast. Det har varit en jätteära att ha det här. Det har varit intressanta ämnen vi har diskuterat. Och du har fått, det blir mycket reflektioner. Mycket tankar som snurrar i huvudet. Mm. Det gläder mig. Och oavsett vad man tycker om åsikterna så tycker jag att vi bör tacka dig för att du är en frisk fläkt i den här smala åsiktskorridoren. För den... är jag verkligen emot. Sen, som du säger, man kanske inte alltid håller med. Ibland håller man med. Men vi behöver människor som vågar... stå för sina åsikter. Absolut. Så tusen tack, Janne. Och försök själva. Träningspass snart tillsammans, tycker jag. Ja, precis. Jag skålar i den här gröna sponsorerna. Skål. Skål, skål. Glöm inte att prenumerera, följa, likea. Brottarbröder podcast.